til mig gör mer än tummel upp. Ja, herre, är du klar, Karlberg Jacknun? Jo, tack för det. Här är en komma spelarna in till Vänjungar landstöst. Här i Marbella och i Sorla Marbella och i Sor Spania. En landstöst är mittlen Liechtenstein och Färjar. Och så kan ni, jag syns du i samma vid Fenjibjö och välkommen till Bergen Lorslarna och Rastvej och Hitcherna som Hitcher och Jöknis Drömmingsna och fotbollssamband någon. Spelarna kommer in av vattlen akkurat nu och det är Liechtenstein som är då i Kvitton och så är det Färjar som är då i Blavon. Och en av dronchen som bär det är flatschen in här. Han hälter ju ändå någon av de förska flatschen och märschen om det är Sonnard ur Klaxvik. Han är sån är Fröjen Syskason som är vi här som nämnda lite mer till FSF så är störst upplevelse till honom. Nice. Det här som för att hända nu först det är att ta vera Charles Hansner cha Fist Liechtenstein och cha Farjun och cha Liechtenstein som de suttja så är så öjliga negur avskvar till akkurat hända distan men han är alltså vera så spalter i Sur Spania och i framgör omstånd och har vi kommit linje så tackar vi till Charles Hansner. Och här var det så till Alfagra Landmark för Chosangren. Och så är det Chosangren och Liechtenstein som i princip någon häver heimavall till händadest. Så Charles Angrin och Liechtenstein och Charlton där spelar ju kvitton och läge det samma som England så är det alltså Charles Angrin och Liechtenstein och så färdar vi redan klars till Sjölvan Dysten och för det ska lia alltså Gunnar Nilsson stämter i mål så gärna värda Bardur Jekansson Hansen som värder och högra batchen Kittler Rolandsson Sörensson värder och vinstra batchen Atle Gregersen och Sonne Ragnar Nattestad är då i Mivärnet Trönt och Jensen vi fyra första fjärd och börjar inne av Mivärnet och samma vi Hattle Hansson och Brante Hendriksson Olsen vinstra vanker vid Kajle och i Barstadstove högra vanker Sjölvattnamar och främst med över vid Johan Suymen Edmundsson och bunch någon Tjockon sitta så Jonas Tornes här sitta Taitor Matsas Jesson
Paul Johannes Justinsen, Johannes Ross Davidsen, Otne Fredriksberg, René Shaki Johansen, Clement Andersson Olsen, og så Simon Rekve Hansen, som jeg vet, og Simon Rekve som etter et år eller tvei, hver han ikke har spalt av Nåhøven stiger med til Lars til at kunne være rundt om landslivs håpen. Han kom vi etter Aupo fra Thor Thompson, og sin smalverger i først kom fotballet fra i fjør. Og Lee Lichtenstein, Peter Jelle, han stender i mål. Så det annars Daniel Kaufmann, Dennis Salanovic, Marcel Huchel, Sandro Weiser, Sandro Wolfinger, Franz Bürgermeier, Marsten Buschel, Jytis Seyhan, Marsten Reisteiner og så Michel Pulverino. Og så husker jeg eisne at... Her har vært nokre brøytingar av linjen til Liechtenstein som mun til det lige som spalte imot over Gibraltar for nokre døm og sønne. Spalte 0-0 til det ganske flere som har hevst seg vidt her. Ørselig det at det ble 0-0 og man møter til at vi eier vinner rymlig greit av Gibraltar. Men til at det ikke er så sent ørselig til at det har haft en 26 mann som vi i landslivshåpen. Og nokre at han yngre har så finnes mulig til tanndisten. Så for å være klart til er altså Liechtenstein som er i Kvitton. Her var begge blusner, brøkner og... Hosnar er kvitar, men förskalige er i utavallarsötjun och det är alltså tär blavå och här var som läst blåa brukar och blåa hosar. Och så för att vara klarst är att bruksla dysten i gång och det är den så akkurat nu och det är Liechtenstein som gör bollen upp. Och det är Brantor som lägger störst trusht av Pina Vein som är längst sändning fram efter i högre syr som räknar för så teacher motor. Liechtenstein är bollen och linja mine. Daniel Kaufmann i vergene, for så spalte han ut i vinstre, Frans Bürgermeier, i natter av Mivergene Kjadamon. Iva Sersindro i Kostar Sleppa Borsurtoi, spiller han, Sandro Weiser færan, legger han natter av vergene. Det er Michel Pulverino som lykkes som leider atter av Mivergene, legger seg ned mellom Mivergene, som fatter så balten opp etter vinstre skje. Kom og Mina og balten får sendt han helt om han i vinstre bord. Och det är förlängt och det enda vi att spelaren vid Nujantalen och Taimon Dennis Salanovic renner och det är han för fjädra balten och tog vi malspark till Okara. Och det här malsparket är för Gunnar Nilsen att äga. Han är så kjolver i rejon i det som Malmansblåsnare har varit till 17 tygna. Så han är nu bryter från kino spelaren. Her kommer så et lengt utspart fra Gunnar, bare for om man etter vinstre, så er flere manns fær opp, men det er vel Angel Liechtenstein som var fædre under første jædløve. Og jeg er jædløve røyner vi så å få fædre balt og natter, vi får lagt den frem til Jon Søymen, legger den ned, og så er det Brantor, drever sin trutt i høyre søy, og så helt ut til Sølva. Stater stod utenfor Brattstein, stegger sin drøm, bare ikke kommer natten vi nye vi. Og så er det Angel Liechtenstein som var fædre balt, men han ender vi at renner balt ned, og til Frans Bürgermeier. Og innkast lokken, og det er miskeis av halvene til Liechtenstein, helt fremme i høyre suje, og det er tidligere stått. Brantor legger han ut til Barer, og så får Trøndre fædre ballen inn i mine, legger han bare rett til sånne Ragnar. Så ut til Atla, Atle stekker sin rasse, og kommer en god elring frem etter til Sølva Vattnemær, for så lagt ballen vår til Barer, men jeg husker ballen for det, og det er for å bli et innkast til Liechtenstein inn i egnere halve. Det är så teachen tar röna sända ballen genom att vägen i tjocken, men ballen blir tacklad vid den här stövi här och så sitter domaren att här ska vara fruspansk och ta en fruspansk till ägir färgar. Och Atle han ständrar sig inte till ballen på er lyckas med att få Trönd Jensen att arbeta emot sig här och ta hans och ger till henne så spelar han ballen på ett först. Han ska lyckas som ägg fyra till Orek var grann av spelaren och tjataimon. Spel efter till Gunnar Nilsen och så kommer det längt ut spark för Näga och Mina Flyermans för Robert Sundhetla. Det är som för någon tvär men så har det vattnat mig väl lyckas med att leta Liechtensteinaren färd upp och få fädra ballen i första jädlöver. Och så för Sandro Weiser och Kattel och det har blivit fruspark och det har varit här Liechtenstein som äger till frusparken. Spelar vi det sett igång och det är Michel Pulverino så lägger jag ballen ut efter i högre så gör. Spela rymliga väl att tvejar ute men ända så vi har bottsen för det där. Och här får det vara inkast till färgar och i vinstre sugen. Och alltså först ska det gå när Nilsen sänder om allsyn är det Barry Ekvast Hansen, Atle Gregersen, Sondra Ragnar Nastad och Gittle Sörnsen som är då i värgen.
Hattur Hansson, Trøndur Jensen og Brandur Hendriksson Olsen av Miene, Sølve Vatnamar og i høyre Kaili og Barstadstov og i vinstre og fremste med over Johan Søymen Edmundsson. Her er til en farne trutcher en halve minutter og her er ikke mal kom enn. Det er Lichtenstein som hever balten, Polverino inn ja Miene, spiller stort sammen med Martin Buschel og så blir han sin til stekke over her og det blir fruspansk. Frispark över 10 kommande vinster sig. Alvin ligger nära Gattalia men tar klara att hålla bollen i spel. Johan Svimmer rönnar lägga Tristan. Här till Lichtenstein som helst rullar fast i bollen. Så är det snär Marcel Bruchel som spelar i Empoli och i Serie A. Med även vid tjejtalen som han aldrig helst ska hålla sin dreja vid. Men han färs fädra bollen och han färs fädra bollen. Han klarar inte hålla fast i bollen och lägger han efter. Så är det Lichtenstein som bygger upp utan högra backen. Stekka sin dra her, først skal Leroy Nelle til Tristan, Kaleo kommer inn Leroy Nelle til Tristan, og så trodde Jensen som færre foten av bollen. 4 minutter færre ned, og framvis har vi den første mulighet til å gå her, men en første 4 minutter som gjør til noe med Lichtenstein atlas her å spille boll. Og det er vår nærkere av UHC avværing noen, om vi kunne kalle det her til. Som vi finner vidt å orientere at det er et liv som tårer vel å halte opp på bollen, så det kan bli en sidravenner avbjørn til førska linjen i det for fædras bollen her. Så her har vi finnes fædron til Trøndur Jensen for lagt han ut i høyre søy til bar. Bar er arbeidsen fremme til kjent så bollen helt om han i høyre bår. Selve for denne djetsen hun hever en mann etterreisende og det ser ut som at selve for foten av bollen, men han fyrer ut og det blir innkast til Lichtenstein. Tänk att det är tidigt kött för ska li läcker trusta en sorta brantor som får fädra bollen ända ut i högra sidan. Flotta tekniska detaljer är en drev och lyckas som bollen fram vid Einon. Så spelar vi den efter ända till Atla. Atla prövs att lytta bollen in om och tätnas väl. Nyan av Brinkna kör en sju med en sorta brantor. När jag går för Brottstein för sentan helt om en högra bår. Så är det bara vid inläggen och så är det brantor och så är det 1-0 till följar. Brantor, Hendriksson, Olsen. För annar upplägge ur högre suje från bara Jensson Hansen och Brantor kommer först dra bollen sätter in där sju nu han och så trullar han in i mål närmast och så är 1-0 vid av spalt och i 5.5 minut. Jag vet när Wenger landstes någon i mitten Lichtenstein och Farjar och Brantor Hendriksson Olsen som över skinnar så här är en landstesten. Han kvittar via skottar bollen i målen. Inlägger från högre fram på Arröre och så kommer Brantor främst vid sätter vinstra banja innan skyna in vid närmast stång. Brantor och Hendriksson Olsen. Ja, han hever pröva att skåra fyra landslinjen mot så fäller det kors här på den här vägen. Och Jan Söymen är inte nöjd vid det här och så kommer han till tajmen i mitten och så blir det väldigt hett här ute i bansch. Nej, det har varit någon som inte är onöjt. Men att domaren ska hiva gula kors till uppfyra ett enkelt fryspark till att man säger att han kräver inte så illa när det går mening om min arbet. Det är annars han fyrre av fem och vänjiga rösten till Lichtenstein. Så ger han väl fälter och att det är ett pura vanlig frusbark. Det är inte ordentligt att det är gula korset. Det här må jag nu ses med. Det är frusbark mitt av min är här. Här är en dröv från videon som pratar att ta sig till bollen. All right. Vi laddar domaren döma. Det är så för dem. Alltså 1-0 till Färger. Vi har spalt i 20 minuter. Det är ner landstids någon mittlen Lichtenstein och Färger. Brantor, Hendriksson, Olsen. Malchett i att han har 5 minuter gott upplägger högre från par Egvansson Hansen. Så är det Lichtenstein som är över bollen. Tar röna så sända bollen in och vägna tjocken och till lugga vi att lugga vi att Dennis Salanovic förfädrar bollen där men Gunnar kommer ut och bollen stackar och lutsen där bollen blev vattna över ontan dessnånd så vi kör från det vi gör lite hårs till att tog in med av er här så är det tog jag vattlen är så och vilja torre Lichtenstein där har spalt mot Gibraltar och Arden och annars skulle där spela mot Uslandi och det här är en dyster som är en upphittning till ta Arden Usland fär till EM i sommar som är i Fräklandet. Så är det första livet som lägger Tristan fram i vinstra så gjort det vi att varje spelare ska lyssna med att kolla bollen ut. Vi tar inkast och kött, Brantor från fädra bollen och han är Kalle och Chas här. Nummer 13 kommer i mitten och kolla bollen ut. Martin Buschel. Det här är så ständigt han och bojaren har låter vi att men nu lukkar som skulle komma på plats och vi har där de kreativtaler så blir Brantor knappt pura läs med inkast till förlängt Kalle. Han har gått en teknik, men inkastteknikken ser ut som han kunde arbeta lutsen till vi. Brantor står pura läser och ska gärna ha bollen i fötsnären från och före.
Men her er så nytt innkast i vinstre side. Og det er ganske gittlig. Nå skal jeg ikke føre at det var Kalei skiltene hvis det var gittlig som kastet. Men her kommer så et innkast på alt som vi så rutt over fra Verjen i Kjøen Lichtenstein. Og det enda vi at sånn Ragnar fra Fedrabalten i Ekner Halve har lagt den atter til Gunnar Nilsen. Gunnar trakka lugga bollen och höger upp. Här kommer inte helt igen att lägga trusta på vägen. Så kommer Rosparche från Gunnar. Kommer om han efter vinstra så och till er Kaleo som ska upp efter bollen. Det här blir så till ett inkast till lockarna. Och Lichtenstein är över den här för när Fingertar stiger mot Portugal. Det här blir undankappen i 2006 HM. Det här spaldar 2-2 mot Portugal. Vi är ju bara för att vi Portugal under den kommande undankappen. Och där hörde så glädjen av att få ett steg mot Ronaldo, ta en unge Ronaldo. Så det är Lichtenstein som har en tvär rymliga går, Elvin går fram efter i högre sig, men vi tar väl Lise Stövn och Ulleväl för att lagt han till Gunnar och Gunnar rådde väck och vi är det som det kröster. Och han väljer så att unga chanser täcker här som för någon kunde säkert att öppna sin och prova att få ni omkrära löst, men väljer till trygg i löstna och bulten för Joto tar inkast till Lichtenstein. Nu kör en halv minuter för han är färgare och åtta. 8-0 mot Lichtenstein, Malle skorra i Brantorn, Hendriksson og Olsen, at han har 5 minutter, flott opplegg ur høyre søye, og sørstegt er vel avsluttet av Brante i vinstra beinet. Lichtenstein fra Fedra, en og Balte, som tar så han lett kjatter til Lichtenstein, Peter Gjelle i Malnån, spilles ut etter i høyre søye, så kommer en lengs sending frem etter Gittle for oppsetter høyde av Balten. Så är det Sindra Strujung kvar skall ha bollen med in här så det Jensen för fjärran och tar får så spalt stått här så Ragnar Prosa att lägga fram efter Jon Sjömi lägger det av. Till Ranger Stulle Valen så jag för där. Bollen chips ner på brinken och Jon för fjärra bollen. Driver så om man efter mot Malden från vänster lägger han så ut till Kaileo för att få fjärra bollen helt ut vid vänstra helt ner i bollen och så kommer in lägger in Brosan fram vi flyger ju tenta vidare väl lägger så tajmen så för foten av bollen först jävla och så får det rota veck. Gott inlägg från Kaileo i hasen för något gott spel från Johan Simon så prövar Atle Gregersen vinna länkar sänting och hon ligger öjliga väl ligger på till Kaileo och så det gittligt att hon kommer fram vi Kaileo driver in efter hela mannen spelar till tappar Hattler Temmin inte gå först jävla han blev vi han drar gruden helt fast i bollen så rönar det släppa till skott men det här är Marcel Brussel Bruchel som får fjärde bollen såna länkar sen det kommer efter i vänstra bord och här för här för Dennis Salan vi känner att det är bollen bara kommer att lämna efter för fjärde bollen och väl så att sparska bollen ut. Ja, en fin möjlighet att han får skall in här gott uppspel vi evil up bollen från vänstra backe här och Kaleo har vi lyckats som finns sett han i några goda stöver med bara nu inkast till Lichtenstein helt nere i vänstra bordet. Och har högra så jag rönner att välja fyra. Sölve vattnar man vid en vinnarfraligare tackling. För sett foten fyra tar han Frans Burgermeier rönner att köda bollen i fyra. Och här är vi så en tidigt stått. Nu kommer så Brantor att lämna natter och för fäder av bollen. Tacklar han ut och tar vi nytt inkast till Lichtenstein. 11 minuter för här följer 8-1-0. Brantor Hendriksson och Olsen 18-5 minuter. Så spelar där på 2-0 till. Lugar vi att Kaleo vid tjejtalen har vi Lise har stövna. Men Lichtenstein klarar att hålla fast i bollen och så blir bollen lyfter in i Brottstein och så kommer Gunnar ut och så fär Atle Gregersen akra skalla bollen upp om och här halt är att Gunnar Nilsen ser ut som att han vill finna öjligt en stöva här han ropar att han häver också och så är han kanske akkurat jag vet för skiner ut. Och till ända vi någon sammanbrist här att han har 12 minuter så lyckar Gunnar Nilsen. Og her kommer så jeg vidt at det kommer et innlegg ur høyre søy og sånne rakner helt tydeligvis Bøyer og Gunnar for senere ut og jeg vet ikke om han kan skal fære en bant av snuten det her som fører noen her Gunnar har haft har prøvet kanskje negativt ringkastet som han kan prøve som malveriterende vi har fører ut og enda vi er en kom restan ju nu igen och ta för knä i John Nöjligt land. Det här var en reservalist i stället i ta han spalde vid Manchester City. Han spalde mot Bolton och utövade ett mycket kvällt. Ta. Och jag vet så inte här vid så inte helt här från vad det är om det här är anledning till att lackra vad det är som är galet. Men alltså 12-13 minuter för han är färger 8-1-0. Brandt och Hendriksson också med Malmö och nu Gunnar Nilsen som ligger nere och kunde se ut som han färger en albo av bant i anledning. Ja, och det ser tyvärr ju till att hjälpar folk att läsa här inne och vödlen och det är ju långt ett gott tecken så här lyst att de har med över. Och Gunnar blev lite kända i hans här, men jag syns inte
ser mer ut som att han hever det sin till ska man säga, sin till slöver ut luntar han ligger här till han är bestämt inte gott och spelar för inte gångt ja, det ser ut som att Gunnar Nilsson har skiftat ut okej, nu så första gått här till han har kommit upp på beinen i atter och haltar det sin till och hever en utspåsa Gunnar Nilsson har kommit upp men tajtor med trass Justson gör sig klara när färdigen Og så vet jeg ikke hva det skjer. Nei, det skjer til Gunnar skal fære ut. Per og han ute i høyggrøtsrunden, han lagt ned, og Gunnar ser helt høyligvis ut som en mer som ikke skal holde frem, og bløyer det snu i anleten og et lav i munnen. Så det kunne se ut som at Teitur Matras Gjestson skal til at spille i det. Og jeg vet ikke... Ja, Gunnar han sett sig ner. Ja, det ser inte gott ut. Gunnar Nilsson är skatter till att äta stått att länka. Han, Per och Haldi är en radio och nice ner. De bara sätter sig ner och man slappar av. Och han ska lätta sig ner. Ja, nej, Gunnar vill kjortliga. Men no happen vänt i dyst någon akkurat nu. Alltså ett inlägg ur högre så som enda vi att Gunnar Nilsson kommer brästande in i alla barnsat hemmen. Och det här märker så till att Tidum har trast gest som för att få mövläggan. Jag vill göra en smalmare för att få fotboll till en tvär. Han ska bli trutja för tvär för kvarfattel också igen. Och i 13 och 14. Tar ut hamsade i månaden i fjör och blev varsin smalmare. Men så Gunnar Nilsson vill utskifta här och far ner 15 minuter. Och Gunnar Nilsson vill utskifta. Och det här märker så att Tidur Matras, Justson kommer av vattlen. Här vill talltälja Richnon. Så får det vara klarsta sitta dysten och i gångtatter. Hatna Sparsk är i högre suje. Jag heter så tidigare löden nu. 15 minuter färre nu. Färre alltså 8-1-0 men Gunnar Nilsson färre ut vid Skia. Här kommer Hatna Sparsk. Och det är ett stort Hatna Sparsk. Och som där attlas är men den förska fotet kommer fyra. Balten vill rådda väck. Lichtenstein förfädrar balten så pratar. Sänta en balten fyra ena för ett sätt. Och så Sonne Ragnar rådda väck. Balten för längden av halvorna till Lichtenstein och... Först ska spelaren renna lugna som på plats efter sig här hotnadsparskamperna Sjönna. Mävren som ständer i bollen nu, Malvaren Peter Gjell, han är 34 år gammal. Han spelade sin första dyst under 2006-05, då var han bara 16 år gammal. Han är vidare spelat under 16 lastister, så han är inte Mävren. Det är Lichtenstein som är i bollen, får sända han ut i högre sö, högre backen till Adamen och så prövar han att spela runt och heter Näka som... Som sikst är värda näka som tar röjna och öljan ägg till att ta frida balten runt och boja till att finna en möjlighet att spela upp. Och balten vill inte bara lossa er väck. Och det är Lichtenstein som hävrar nu när jag stått in i halvan i tjockan. Balten vill så spela rätt och så kommer Brantor lägga sig till Trusja och så kommer en längs sändning fram efter. Och sådana räknar är tja akkurat nu och så vinner han tacklingen till första och så där Brantor. Vi tacklar vid ett lutsynter och tänkte vi att här är Michel... Pulverino som vinner balten och så får där fädrat av balten och Reina sänder honom och vinstra bor. Men här är en liten Michelin och tänkte vi att det är så tajt rum att komma i overhattning med backlinjen till det har lagt tryst av. Men han har väl lyst stövna rätt och han leder balten färre ut och tar vi Malsparsk till färger. Sejan minuter färger oss ner Vänjiga landstids någon med Lichtenstein och färger här i Sovarspania och i Marbella. Stövan är 1-0 till färger. Malus skorar i Brantor, Henriksson och Olsen att han har 5 minuter. Inlägger högre sur från bara Egansson Hansen. Föringande spelar ut. Johan Söjmen vinner balten. Och så för själva rännande till balten. För fäderna av Brastar i marschen. Röjning så kommer Haltemål under backningen. Lägger den 4. Tar kommer 4 i första jävla. Men vi får fäder att ta balten i är jävla. Vi tar inte Jensen stater utanför Brottstein i högre. Lägger han så halt att den är Barer hygger upp. Inlägger kommer inte första jävla. Så prövar att spela stått Brantor. Och så vinner Barer balten. Och så kommer inlägger han för trätt. Tar det grattas. Värmas upp Johan Söjmen för att göra första jävla. Och i är jävla. Och kan se där. Och så får han skallar upp om. Och tar Shia Malsparsk. Jag också säger balten väl och motivera och allmäntligen när vi är färdiga in här Johan Söjmen för först hade jag balten så får han upp från ständringen i 5 meter så hade Johan ena för att säga att ta ständringen och stryk nu och färd åt av väck och i 3 att löva så var balten skall över på med en stor mövelage och allt är ett fralukt inlägg från bara så att han attast Johan Söjmen för upp balten för upp i Leisalof han ständringen i 5 meter och han färd hade jag balten och in i stryken i ständer med över 16-talen och färd åt av väck Och Arin Kaile och så ska skalla balten i rymliga tempmål men skallar och pum. Här må man se att Martin Rechsteiner, han bjärgar i Lichtenstein och i Hassan Förnum.
Så har vi sett här att det rent förringarna har några gå alla boys här till ända dess ner och är rumliga väl fyra så jag vi tankar om att det är marsmannen. Man kan se en skräckt öme ur dösten och mot Estridge sen har vi tappat 6-0 marsmannen till alltid vi det var arbetat kom på sjur. Ja, så men han har gått kort, han just två frisbergs sen jag fick gått kort. Det har nu sjur själva stål men ta han nu fick gått fyra förra så vet inte hur snäckta ska till han för att det så han ska kanske till hans ett sär. Lichtenstein har sett spel i gång. Balten är ändå halvt ut i vänstra sidan och här Frans Bergermeier som har balten. Vill väl pressa över där och Salva och Brante och massor spelar natträtter. Så kommer en längshändning från Daniel Kaufmann. Halvt om han nu i högra bor. Och här ser det linjevärgen att balten har varit 8-4. Och tog vi det inkast till Färjar. Förska landslige har vant har haft trutja fotla där och han har sån att fyrräka sig till landstestund var där första dagen blev det vant tvärfnärm dagen och i rumjön hittar isne och det är inte alldeles som har vann vi till Lars Hesne och stå att de har varit som drejmer i löten men nu är så vant att bära en rumjön latta vänning fyra part och har så haft fru igen här i vi 30 timmar till att fyrräka sina dystner så det skulle inte avviska spelarna akkurat nu. Och här är det Lichtenstein som har bollen i vänstra så jag prövar sända en halvt om han i vänstra bor och det enda vi har bollen för det och därför har blivit malspars till färger. Så som vi såg att Lichtenstein här har bollen ganska nägan äck för nya äcknar i halvet vill jag inte så öjligt trusht av där men tar det så komma ner igen så får det inte nägg vara möjligt att göra mer vid det. Malspars och det är alltså inskiftet en tajtur matras Jetson som tega da, altså Gunnar Nilsen færne ut vid skia og vånande ikkje og olvarslige skia, så ut som han har mætt seg, han skal fækka lite slæt til høtti og blødt i annars, jeg synes ikke han litt noen, men altså han kniv om at han skulle skiftas det ut, og her er det så innkast til Lichtenstein, så just at det er minstre som vil gjerne komme, så ikke nok som jeg resten av det, hvis ikke før skal li for langt opp, eller jeg tror ikke, og det vi menar att det ordet vi kommer att göra i långre perioder, men det kan vara att det är väldigt långa löter här man får halvt nian. Lichtenstein spelar runda väl i Njamin, jag kan nu. Marcel Bruchel, och så är Alvar här, stötta spelaren så att han bant i bein i Jan Sumine, och så prövar vi att sända bollen till vinstra såg, här för Kaleo. Här är ena mot Reino, och sen till vinstra såg, stäckare sin dra, där kommer flera man satter. Hattler lägger han så vågare. Färnan atter. Så är Kjendo Jensen vid, nej, där spelar han halvt atter till Sanna Ragnar. Men Jan Sumine vill stäcka över i allåpnen här reisen. Atle in till Brandt och så ska Trönder ansas här för Alvar Bolton framöter. Varje enkelt time kommer i mittlen och så är det Atle som lägger gott sista och i halv det SNG att lyda frusbars till helt enkelt han ditt kjolver och det ska han ganska äldre inte. Men helt med nu kunna såg att det här kommer att lyda skump i ryggen från Atle. Så det är inte som att det är Lichtenstein som hevet hemma allt av spelen och det är som om att här att fem av de första tränkna här klarar det sig fint men måste säga att det så det kommer till allop så har vi alltså haft 200% chanser att skåra på annan och han sett när blev bjärgar av strykna. Nu 22 minuter färger 1-0 till färger och Gunnar Nilsen färger ut och skriar. Tejter Matras Jetson är kommande i mål. Till Lichtenstein som rönner bygg upp. Vi är när länkar kändning går man efter i åkara vinstra borg. Kylie Leo har ett lärde Gittle som färger ut av veckor först i alla vägen. Och så färger Hattler Hansson har stäv i ballen. Och akkurat under renningen Chassar släpper fram vi. Vi först till att Michel Pulverino stäcker så sin dra och så är det vi som prövar här bollen men vi klarar kanske inte vi ens stora mån att bara hålla på bollen är det som Mario Alopsen har spelat stölden chocken här kommer bara skjut i höger så nu pekar han sen det vill ha man kunna komma i offpass här där vi så en Alvin till Johan Simon och Johan Simon får inte fädra själva bollen och tända så vi att välja en challenge stan för fädra nu och kara är ju eller shoulder upp på plus och väl inte att lägga det som efter hånd nu blir det inte känt som gegenpress, alltså att det här genpresset som är tar man lägger trusta och i sommar låter man missa bulten. Längsändning fram efter och åkara högre suje och Barur Hansen han har väl i sig stövna väl av leder bara bulten färran och till vondlöst tja Frans Bergermeier att få färdra som bulten om. Tror vi det är inkast, lockar han till den jäknar i halvan.
så kommer inkastet och tar för fram om han är tvär ner till Jon Simon hur Nekko spelar så för han nästan är jag att lite bollen fram till själva Temran och väl så kommer en längs sändning om han är minst så är och här är det Kyle som från förra fatron och nu kommer Jitli är snö i överlappen Kyle och Boyer center drev fram vid Einon och så kommer högra bollen skott och tar för vi hantar stång och räcker och stång snabbt och räcker och stång snabbt bollen för vi spelar åter Brant och Ronald har fast bollen men är längst åter Kyle och Barstad står vi ur vänster så är drever in efter och vi högra bollen plantar bollen Helt ut vi hantar här stånk. Ja, sån där. Bollen faktiskt präster i stånkna. Och förut att det är i spel. Fralik förrysk. Allå på i lödena. Kajleo i Barstadstovet som alltså spelade. Vi har gått in i en dynamo på Garest. Vi såg att den drev in efter. Och så ett högra bandskott. Han klarar inte att stäcka någon. Och bollen alltså präster och stånkna. Framöver Kajleo. Här är så Malsbarsk eller Frysbarsk till Liechtenstein efter så är Rengstona Brandt alltså Rengstad och så med som Kyle Shade och två blöd att Frysbarsk Liechtenstein 42 minuter för när Farjar 8-0 mot Liechtenstein i Svenska landslaget och Marbella och så Spanien Malskytte Brandt och Henriksson Olsen 5 minuter och 20 minuter skjut ni alltså Gunnar Nilsson ut efter att han fick ett slag i anlite och Tider Matras Justson är kommen in. Så har vi finns fjärde bollen under vinstra sidan Jitle som vinstra backer. Hefur nekva fyr, hefur ekki orðlega finnst lov at hvað skal man segja, lofta bænni í somata. Kaleo er á boltnum, fer spalt fram til Jón Suimin. Jón Suimin hefur nekva íblanda við, heldur fast í boltnum hér út í vinstri svíja. Hefur að mann eitt sér, stekar á, spelar út frá til Kaleo. Kaleo svo vujar til Jitla, svo spelar þetta svina mittlinn her, hver fall farfi ölega góðum boltfarleg og svo kjum brandur í mittlinn eisni og heldur fast í boltnum ölega vel. Skoda, Trondo Jensen som lägger sig under den defensiva mivatlen, byr om bollen så gör sig det Atle. Hällde fast i bollen och så är han ojso smarter och så röjna Lichtensteiner kommer att stäga här ut i vinstra suje. Och det är Dennis Salanovic som har hattlet sig och hattlar väljer att fettla. Och det kostar ett guldkort till Hattel Hansson. En vittla från Atlan Gregersen i här som för någon hever. Annars är det otroliga trycker av bollen till ofta vid hans styrst ju i avspelna nice. Men är ganska ojso smarter som för någon här. Stenfield kanske börjar leda bollen färdbott först till Sanna Ragnar till att sparka väck. Men hatt är så till som han färd om man väljer att... att torra är synter i vägen till Berg Nekromans som kunde hjälpa där att rota upp och att i här som förr ville säga allra helst att fullt upp på Borg och kort men i helt att fyra till Johan Sömenvärd och i buttara läge men alltså 1-0 klockan vi har haft två risa mövlagar att säga att vi ena för att bjärka stryk nu och ena för stånchna men annan till han så hade man sett att Liechtenstein fyra mest har vi haft Valten och ta tidigt att snöverja tog jag vi kan ska göra dem en låt till dem. Men Frysbar till Liechtenstein och till Araga 6 meter och i vinstra sjöje. Och så kommer det här att högra bein. Valten kommer att närmaste stång tajter för nio för att ta väcka första. Och Valten har skått med fyra och så får han ut och ta över hotna spars. Gott tidigt av tajter Matras Jesson jag som för den här. Helt inne vid närmaste stång och fick tajter sig ordentliga röntan som en landslig smalmöver. Och det här är så hotna spars till Liechtenstein och i vinstra suje. Och det här är så att högra bein sparsk. Den ballen kommer att alla kommer högt. Och det här är så att högra ballen kommer att alla och så får han ut. Och i halvdelt det är sådana räknar som har rådat väck. Ja, vi får inte ordentliga temar halvd av den här dayballen under lödnen. Nu ska vi ta ansakande att vi inte... Jag vet inte förrera dem om förnäck. Sandro Weiser får ut att häka och i högra suje. Han är vinstra bein till Montel Bergermeier. Så allt just med vi teacher. Frysbarts ju hit. Det är högra bankter. Här kommer så vinstra bankens skottet. Så helt tatt och tar vi vid som rådar väcker först i Adlöve. Brantor hällde fast i bollen. Och så får vi det kontra. Flyre man ser vi. Brantor får sänta under högre. Trondo Jensen. Stegar av. Spelar natt till Barur. Barur färs och sparskar bollen inom vägen. Liechtenstein och här för Hattler rennar det till bollen och Eisne. Och tar vi det en tjata imund. Så får vi höttjande först i Adlöve. Så får vi en kottel. Jan Symer från fjärdra bollen. Asholm och Brottstad i marschen. Hickresen drar upp. Bojärna löt. Och så kommer skottet. Men det kommer bankt av Peter Gjelle. Här var en stöv, här manglade kanske akkurat en räddning. Där fick inte tämrade bollen akkurat rättståndes till att Berg Sölvi och Hattler var parat till att göra några räddningar helt framme. Men till hans spalt i körde samman och så ändrade vi Jon Suimi vid en vinstra på en skott. Räkar bant av Malvärjan. Men det är alltså vit som kanske skapar chansen när vi öppnar spelet med en Liechtenstein och kanske vara på en dejbult när vi har haft åkkor. Och annars har vi haft bollen näkall. Tjej i 28 minuter för här nu. Färgar 1-0 vid Malle som Brandt och Henriksson och Olsson skorrar i att han har 5 minuter. Nu alltså 28 minuter för här nu. Liechtenstein har bollen. Och här spelar en nya äknare Holve och till Michel Pulverino. Som leder ofta efter i mittlen boa Mivarianar här.
Daniel Kaufmann ute i vinstri, og så det ja, det Burgermeier som får om kottel her. Svenk litt navn. Her vil så tidlig stått. Kaufmann ferner vi gjør det. Så inn er det Pulverino. Martin Reisteiner som ganske bjerger i strykene. Så kommer Lenka Sparsi frem etter. Sandra Knarfer opp og vinner balten øyelig vel. Nå skulle vi så ha fædre retorn og Narda får sendt henne 4 igjen fra 3-1. Og her er vi 4 i 2 mot forhånd. Og Trondi Jensen er stedet jo for å takle 4. Sier han Yidis som er med over en vid 15-tallet. Renner ut i høyre båret. Så vi ringkastet teacheren stått her og til Marcel Bichel som rønner at slipper jøkken med Aaron som altså spiller vi Empoli i Italsk og Serie A, men han slipper ikke jøkken. Og så kommer ringkast utfra og Brantor legger størst trusta og til lukker vi vinner ballen. Kylie og Fertro Fertro ballen i Ariad, han sitter fotla fjerde for 2 spårene til Sten. Små ballen henger sin faste og så litt fram ballen øyelig hekneslige inn til Trond Jensen og så Røyna der halter fast i ballen så prøver at litt av ballen mittelen er tverd. Nå blir det også smart og så får Brantor nye og en gløyende takling og en rega bære ballen. Og til helte domer næst nye som fører noen og så får Hattel Hans og rennende sted. Skumpar Måste og mannen kjøs her vekk og i her som fører noen. Marsten Bruchel. Så spiller vi øyelig vel og så får selve fjerde ballen og så kommer lengst sending men og ligger ikke så vel som hun vil gi omkraferen her til Venjink. Man ser hva det er atle som fører den her. Malmaren skal ta med sparska lengt opp denne veien. Sånne Ragnar oppe. Skaller bøttene vekk. Brant fra fædre retornen. Teknisk vel. Fyre helder fast i bøttene. Og vi er feltet fra utspars til Farjar. Og her prøver så å teke til beina veien. Jon Suimen legger han ut til Bar. Og så er Sjølve Lukas med enda som høyre bakker. Han kommer inn i sin drønne mina og Janne i støvnene. Så tar Sjølve kom på plass etter Sjølve haft hodet til ham. Ellen Schrattel ligger ikke vel. Og så færre Lichtenstein sender ballen frem etter til Erdar Bruchel. Så rønner at slipper jøkkenen med Mary Chiu-tallon. Men her er Sonne Ragnar 4. Og ballen vil takle over ut og ta for å være innkast. Sandro Wolfinger som måtte komme til en chans her. Innkast vil tidsi kjøtt. Og så spiller der om man etter minst og skymen. Her er Sjølve 4 i første adløve. Så pressar vi där så att här är det tröstresen dratter och Moso spelar bollen runt och äknar i halvvärn där kommer upp hatter. Så det är sådana räknar vi en god tackling för sig. Och så Brantor gör det i stäcker då. Och så vill han fälta för är det för det. Och kisten då man ska fylla linjerna som vi gula korsen till Jan Suben. Så är han inte längre för oss att göra att jag tränat här. Och sen är Marcel Bruchel. Han är 25 år gammal men han är östryggare och brunaliga men är så av Lichtensteinskare att och han gör det här som vi kanske känner från Milana Klausbeck i Jörgensen och Sjön Lammack i Holstadsinne. Och insåg ganska till att jag var inte hans stora möjlighet att spela österriska landslinjen och tog spelar han så vid Lichtenstein nu och han hejit han möjligheten. Här är inkast till Ockon efter en sändning om han efter högra vår och till inkast i Raraga 16 med linjen av och då har vi tidigt kött här bara för att fädra bollen efter så att ett inlägg från Barriär och Lichtenstein får inte skjuta väck. Hattler för att skalla bollen i fyra men så är det ökra spelare inte starter här som Baltrin detinier och Lichtenstein röjner kommer i ett modal upp men åker att klara väl att få varst fyra. Baltrin ändrar chans under Jensen, att till Atla. Varar fram efter Sjölve och så släpper han fram vid Burgermeier. Först i Adlöve hällde fast i Baltrin och Jerry Adlöve. Hattler, Fersson Kott. Spel hällde fram sitt omar. Titta fyra månader in till Trant Jensen. Och så ska Baltrin ut och vinster. Gittle för fädra Baltrin och han och Kaileo visar halvt ut. Gittle prövar att bli av. Spel ut till Kaileo i först i Adlöve. Kaileo, tjena skott för en tempo i era lutsenter. Spelar inte här och så släpper han fram vid kommer in i brottsan i vinstret. Prossar lite av bollen i fyra men här är Röntgen och så kan Burgermeier lägga bollen vid brinken i åter till Malvärjan. Men väl ser av Kaleo och väl kom fram vid mannen men inlägger till här. Inte akkurat här. Och så vet ni att Hattor Hansson står och sin rattalig här och vill ju öjliga gärna ha fäder av sin bollen här. Vi inlägger la sin tur utfra i hessen för honom men ändå gott all upp. 2-3 minuter färgna vänningar landstidsnål i mittlen. Lichtenstein och Farjar och i Marbella och i Sor Spania stövande 1-0 till Farjar. Malskede Brantor Hendriksson Olsen 18-5 minutter og altså at han har ett kors her Gunnar Nilsen i sammanstøyde vi alle bærnån tja Lichtenstein måtte færa ut et slet til anledning og blødt i aller helst et lødsynter i munnen etter her om og altså i hans herre sted Taitor Matras Gjestson og en dyster her før skal lige hever haft Trutja Risa Møvelager Eina Ivelageran En som er bjerger av strykene og så enda her som Brantor Hendriksson Olsen prikker i kassan at han har 5 minutter og det er Daniel Kaufmann som drever frem etter mye veien og kommer inn og kjølva mye kringe skal så sende en elvering frem men det var nok ikke helt hans herre styrke vi får råd av vekk først i 11 så gjennom er det Sandro Weisner som samler balten opp
Bergen Meyer fra bulten då vänstra backe. Jag vet inte om han fungerar som en lång backe. Kommer ofta fram via isen. Daniel Kaufmann. Så spelar där runt. Helt efter till målvärjan Peter Gjelle. Den är 4-3 år gamla mannen som har spalt inte färre än Kontros Heichan, landstöster för Liechtenstein. Och till Liechtenstein så röjner att spela balten upp i högre så i nu. Och till här nästan få balten fram efter. Och så glöjer Gittli först i Adlöve. Så han släpper där fram vid innan. Röjner kommer man till backnina. Gittli blir så fint av Gjärjad och släpper där balten utfra. Så kommer en skott. Men till här vill Rittla skott. Balten för ut och till här blir vi till Malspansk. Och i halde det är Kjolver Marcel Buchel ur en polis som inte räkar andra balten här. Men en god dribbling ut i högre så i. Och det är också det här var det Sandro Wolfinger som får jobb ner och fick lagt bollen vid allen fyra. Här är Glejit i första Adlovi och han så sätter jag ordentliga fyra och skulle samla upp att det är i hidden ändan igen. Så var fyra så nekade han blev snutter och så ena kom inledget utfra. Och så är skåd som han spärde slett inte rakt det. Male. Och så har vi Jan Suimund just så ett trea fryspark så ena jag fick upp kors. Så nu har han ska lansa efter men han färdar lite klapp från domaren och jag vet inte om det är lite tecken om han hade varit så störst frysbark och då kanske kärst så när vi får en rätt kort. Så kunde han ju färdig övergiven detta absolut att teckna om ett nyslott och det blir man ofta så jobbar inte han. Liechtenstein har sett spel igång och nu lägger vi tröst i han rymliga högt uppe men Lugan har heller inte mer än gott där. Balten kommer att till Peter Gjelle, så spelar det stort ut. Och nu så kör vi att det är ett liv som inte spelar bort. Balten kommer om till högra batchen, sända sådana länga sändning. Men härifrån så är det så illa nästan där finns på sjur. Det är som för någon sån räknar, men tar samla nästa bästa balten upp. Ett annat nästa balten upp. Sända så Bergamer är steg av nätter i vinstra suje. Rönn så kommer fram vid Sölva, ett gott träck. Och så kommer inlägget att kommer attast och här är Kittle. Och ända så vi att brinka balten ut och... Kamp blev så till Hotnansbars till Liechtenstein. Jag nästan hos jag Bergermeier, han gör det en salva. Vi salva här att det är ett sort signaltryck. Allt är nästan en träck till salva. Vi då säger han gör flyer från här fyra. Så är det som Atlas här steg. Och så sätter han fyra och allugga väl vid en sån här dribbling här. Hotnansbars till Liechtenstein och i högre så i 1-0 till färger. 36 minuter färger. Och Hotnansbars är vid vinstra mejne. Och här kommer det att som hälften i 5-metern tjockon och så tasar där inte samman. Bulten fär fram vid Ötlund och tar för att bliva Malspark. Atter är det kommunikationen till Galvi. Det var det samma att ta... Det var det samma att ta Gunnar inte samman att... Att... Där fick jag kört till Fädronen. Bulten tar han kommer i fyra. Och det är så... till att ha varit en malspark. Och det här malsparken vi så tidigt här. Tajter vinner länkar sändning fram efter vinstra suje för Romina. Och här får Jon Suimen upp och vinner den första balten. Sölver Rönn så tar man gärna i Adlovi. Förresten är fädra balten om. Och så är det Kylie och Gittle som Rönn att sätta färre ut i vinstra suje. Ända vet att det blir inkast. Inkast vid tidigare med kött i Adlovi. Brantor, Brantor släpper sig när väntas här. Men Snajs och så rundan om sig själva. Nu finner han att han blav. Brantor alltså ensam att målskytten här till. Så är det Sonny Ragnar som lägger han attor till Tait och Tait är väl. Så attor tar han just nu krossar så väl man börjar trycka lossen. Och det är att jag ger just nu funt nok i som för honom där. Liechtenstein så tidigt är inkastet. Balten är framvis ut i högre syge och förkspelaren lägger trusht och så lär sig att Tait lägger ända vid att kolla spela natt till mig varje när det kunde skifta syge. Daniel Kaufmann och Martin Richsteiner som är i mivärne. Så kommer en längs sändning fram efter till Marcel Bussell som är där stora köttna. Och tar Claes Valda fast i bulten för att sända nomman efter i vinstra suje. Hattler Hansson kommer i mitten i första jädlöven. Sölve Vattnamär snäger sig fram vid och han blir så fält det som jädlöven av samma Marcel Bussell ur Empoli och tar vår fryspars till Åkara. Tjej och tredje var en 28-38 minuter färre nere av Enniga landstidsen med Färgar Liechtenstein, alltså Färgar 8-1-0 målskytte Brantor Hendriksson Olsen. Det var ett inlägg från
var Jakobsson Hansen ur högre såje som kom lockt in fyrir och syska raka 5 meter in 5 kanske 6 meter utifrån in vid närmaste stång här kom Brantur och sätter vänstra benet ja in där såje och sedan in närmast mittenstånd till Malvarian och så var 1-0. Vi tar var tidigt av frysparsen och tar med längt och det enda vi är att Bölsen fyrir det och tar fyrir bluva till Malsparsk till Lichtenstein och det är snir Peter Gjelle som ska täga det. Han ger sig så föran och här kommer så utsparsionen. Kommer om han efter i vinstra suje så hade vi vattnat med frukt för att jobba till den första jädlöve. Är det att vi hade jobbat till fyrir att färre ut. Det här blir Anna Tarra som leder bollen färre ut. Och Meyer för fadra bollen och tar ett inkast här men så ända bollen för Fölsnära Brante släpper från 1 och 2 mun spel så 1-2 vi har en Simon och sett så fyra prövas så bra med Ranger Time now med Ranger Time och så Jer Brantor frispark igen för Akruden och i löpen hon då är den ingen att han har att med Ranger Time och först sparkar bollen väck men efter en att så ett gott utkast från Brante där. Lichtenstein bygger upp i högre suje och här är Bergi Gittli och Kaili och efter bollen och det enda vi är med även för dem kallt och det har blivit frysparsk och det har frysparsk och det har ägir Lichtenstein misskajs in i halvande tjockon och det är i högre suje. Så är det vana att kommunikationen och att vi nu får rota ordentliga väck men det är ganska akkurat det vi skulle bruka så här dessen här till. Så kommer frysparker och jag hoppar en med på och så kommer han stått i allvaring och nu skulle vi vara klara på vad det är som händer här. Anna tar det rörande släppat skott men det enda vi har bara för och pom. Han spelar 1-2 och så enda vi att han som faktiskt såg ut som han skulle tjata. Tjata frysparker Sandro Weissner. Han förfädrar bollen natten men han som ska tjata så vill han åräkva så mycket näkva först. Varje spelaren som nu alltid må ha avlöst det är att Lichtenstein har alltså haft öliga gott hur jag ser vänningarlem som har haft nu till det här var prova en ett fight through tror jag imska kombinationer vi tar det hem till Bay Frysborg och Hodnasborg. Tajde Matsas Jesson sparkar ut bollen kommer väl in i halvan och Cha Lichtenstein och Borgmeier för fjärde bollen nu i första halvan nu och så sänder den länka sänder kallt om man tror i vinst så är bara Hansen för Varsås fyra att Dennis Salanovic inte släpper ett som bollen och så för han ut och tar blir inkast till Färjar. 5-4 shot 4 minuter efter en vanlig like till i förra alla check och med där vi får några minuter eka efter att Gunnar Nilsson måste bäras av vallen och alltså Färjar 8-1-0 mål efter 5 minuter från Brante Hendriksson Olsen. Inkast till Lichtenstein ut i vänstra så är det 16 meter in till Ockon. Och det är Frans Borgmeier som färdigt till han. Bollen blir sätter i spel och så är det ner Marcel Bussell som rönnar tjata. Bussell och det händer vi att han skjuter bollen näga väl vid sågna och det blir till och malsparsk till färger. Men att han har 1-4 och kött 2-4 minuter så hade vi kunnat se att det tidigast omkursverkna som är att Lichtenstein har bättre färder att grundläggande spel någon med en förska lige och i all uppstöv tidigast över en vandamiklare än Lichtenstein. Då ger det 1-0 till Ockon och det kunde vara bäg 2 och 3-0 skott av Stengsnar och Anna Bjärtsjö och Strykne har vi ett sätt framåt från Malden och Lichtenstein. Det är Lichtenstein som har bollen och nu så lyckas vi att ha smidat bollen och krossar ut här helt att räkna i halvet och så lägger föringarna i trusta. Malvern har bollen och kan nu spela ut i högre och så lägger Johan Sjömen sin dra trusta. Nu kommer han längst händning fram efter Trönda Jensen för lyckas vi få fäder honom. Lägger han så färda vi är här och så bara som får fäder honom. Så prövar bara att sända bollen fram efter till Salva färs i luften under bollen och så ändrar vi att Frans Borgmeier får fädra bollen. Så är det Sandro Weiser som får sända en vojare. Nu kommer så Kaili och Atri väljer stöver under varje fyra här. Hälta fram vid fasta bollen. Så vinner vi bollen. Trots man som har fått fädra bollen. Klarar vi så att få lagt den. Nej, det enda vi mot prigan hälta till tajt. Man tar Sjöström som så sparskar väck. Så är det Johan Sjömen som får en kattel och fyrst jävla vi. Och så röjner Sölvi att lägga en trusta här för fädra bollen. Daniel Kaufman tvajtes en nio. Och han förresten har vinnat frysparka som får en gång här. Alltid klarar jag det att läsa. Domaren är inte rätt. Det var det han attlajsar här. Och det här blir frysparsk och det här frysparsk är i Lichtenstein. Och här ligger Johan Sjömen och finns ju en drift att nå en
lærdestin, ja, mine. Så det Jensen færdes igjen og luttla avtale om at han ikke skal bruke seg sånn ek. Om så dømingsna. Og Lars Olsen reist ny ut i Orenu Djeva. Domaren, eller fjorda domaren, en avtale her om hva han helter og peikar. Og det er slik, men jeg finner ikke de fleste fruspørsninger. Det er alltid jeg snir funnet seg hjørt, men nok tunne hadde ganske nødvendig så her i hesten for noen. Det er Lichtenstein som er bolten inn i mine. Og spiller så rundt opp, og så kommer Kalle og lukker vi å komme i midtelen. Færfra lagt av midtelen, så er det Johan Søymen, og så er vi faktisk i vitale hvis vi klarer å halte affærene. Johan Søymen hever Kalle, og hvis han driver så til høyre banja, så skjøter han fram i, og bolten vi er i malen. Johan Søymen Edmundsson til 2-0 til Farjar, og i 44 minutter. Här var det ju Jarver i uppspelen och Liechtenstein och blev revsäger allt fyra. Ett Johan Suimen får tuskande att stäga mitt fyra. Han hejer Kaleo Vissar, men han brukte han bära till att Orek var värjerna som inte visste hur stark skulle tackla. Att han kom med tvärmansrännande, drog så till sig ett högra bein och så trillade han bulten vid Suina Malvärjan och hälltet vid hand där. Och så är det alltså 2-0 till Farjar Johan Suimen Edmundsson vid Malmö och Mävren som är skift till OP och i Superligan. Och hever alltså nu skåra till 2-0 till Färjar vid här en minut efter av förra halvleken. Ett superkontra allo friserat akkurat som där. Kyle Lee och fänga bollen där, prigar han fram och så färdar Bart för den andra brant över isen vi och rennar ner trutje man så vi fram. Och så är det alltså 2-0 till Färjar. Framur. Längsending från Liechtenstein nu fram och mot allo på chat time men det var igen för nu vart fyra så läser bollen för ut och tablo mans partle Färjar. Og så holdt jeg at det er for å tog nok at fjord damer for at Gjera Tessmann jeg vet ikke om jeg skal sparskelig halde fire borde gjørst og tenker kanskje også kan snakke om noter han legger et redd for å legge det er for å være nok for å løte vi får fædre bøttene inn i halvende til Diamond 5 minutter legger et redd vi har etterhøver den høttende støv i her Kalle og legger han om den vinstre gittle for fædre bøttene legger han seg ut fra Jon Suimen er leiter seg ut den vinstre vi nesten spiller vi her ute til Kalle og gittle. Brantur är här för Fedran och bollen nu att han har där bollen blir tacklad sin läst att Greger sen från Fedran någon Trönd Jensen och så en första försäljning ut i högt till Barder Barder hur neck plus är ändå i driver fram efter och så rennar där sin fyra flyer man sig touch och så kommer det legit att kommer det lockt bollen vill då där räcka i första halvan och så vill där Adler Hansson i är att hålla fast bollen på Barder så prövar vi igen inlägget rätt men vi har som för någon är det så Sandro visar som är fyra och tar inkast lockarna. Rinkast mer än 20 meter från hotna flatsen och i högre så är men ännu är det inte gott för det spel. Tar vi inte brukar så när det är kommer fram till möjligheterna så gånger det öliga kött och stund och nästan öliga flott. Och det är det nu till Brandon för att få fädra bollen men så är den Rengstadter. Så är den Rengstadter till världen i högre så är men gott stort sammanspel här med Lundepar Hansen han och Ankrarna Träat och tar ända så vi att Brantor tar han förlejtande efter och i backlinjen ska ta shoten 4 att han med steg igen Lutland halva med drinna 4 eller så och Linjövern har flatsat loftet och sier att det ska vara Rengstöva och tog ju ästen en fruspars till Liechtenstein. Och då TR-färn håller han här att han med bara med något som domaren har lagt han Träat stövan alltså 2-0 till Färjar Brantor Henriksson Olsen att han har 5 minuter och så att han har 3-4 minuter Johan Simon Edmundsson. Det är Liechtenstein som spelar bollen runt. Äknar i halvan som vi tar oss att som ett rumligt attackerande mönster. Kaufmann lägger bollen ut efter högra sidan. Marsten Buschel för Fedronon. Så är det Hinn Myvergen, Marsten Rechsteiner och med en tar spelar runt den äknar i halvan så brukslar domaren för senaste färd och i förra halvlek just när Vänjegar landstes någon och med den Liechtenstein och Färjar stövan är 2-0 till Färjar. Ta fyrra malen till alltså skåra i Brantor Henriksson Olsen och Malmren som gånger framför igen är Johan Suimen Edmundsson Malmren som skåra i hittmalen ta fyrra ett inlägg från Barre Hansen i högre sida här Brantor så kom rennande fram och syska öraga 5 meter strykna till här om sätter igen innerskyna balken vid sin vinstra bein ett avbära flott mal och mittlen Malmrenen och Stanchna och så alltså 1-0 till Färjar. Det var att han har 5 minuter. Och så kom Aisne ett mål att träna till här helt mot rända någon 2 minuter 4-2 i Tavarda så Johan Suimen Edmundsson som skorade i Liechtenstein var Uso Jarver i uppspelningen av Mine och så kom
Dynamo Bukarest spelaren tjå och kon Kylie och Barstastov i mitten och fick priga bollen fram till Johan Suimen och så var vi i vitale mest som trutcher mot Tvimon och han utnyttjade Johan Suimen till sin egna firmon han fängade Pulverino Askaiver med beinet lägger bollen till sitt högra ben och så trillar han i mål till 2-0 och det är så att det halvlekstövan här i Marbella och Marbella Football Stadium ett land like what lunch Marbella som är lokala ly här i snär ferieboen i sur Spania. Hata var det här för förra halvlek vi vet att vi sätter halvleken och alltså 2-0 till Färjar men vi sätter åter till Färjar nu en alltså Joshua. Samføring. Tannu kjennes en ekstra el, eventuere kattlar. Tannu kjennes en ekstra el, nu i tjej setrum. Thank you.
fylgdu henni samfuring. Tannutjen sann ekstrail, eventyrur kallar. Tannutjen sann ekstrail, nu í sjei setrum. Så ser vi välkommen åter till den där landstunden mellan Liechtenstein och Färjar, alltså Färjar och 8-2-0 i dess ner vänjingar landstunden, och nu var det så lugga vi Liechtenstein fick mål här i första halvan och i öron halvlek. Och det var alltså Brantor Hendriksson Olsen och sen Johan Simon Edmundsson som skorar av målen för Färjar. Brantor att han har 5 minuter och Johan Simon 2 minuter för halvlek upp av för att tala om att Sindra showed all up on, men kanske särskilt att han sätta vara då till kontramål. Och här är det så Johan Simon som är golden korste som man får fjärde den bollen, så Brantor som tacklar han bollen ända in i tjå målvärjan och tjå timon, och i huset till att komma vara flera utskiftningar och i läbe av oss nere just nu här, men här till halter mycket av oss här. Det är helt stora utskiftningarna. Här hade så Peter Gjelle som vi suttit här. Han är det Liechtenstein tjå. Liechtenstein har väl spalt inte färre än 116 lastestyr för Tair undan Hesson. Før skal jeg, altså Tider Matras, Justson er normal, Gunnar Nilsen får ut skatter at han har akkurat her. Jeg kan så bo fra at Gunnar Nilsen har det godt. Han vil skratt akkurat under varje noen, men tennene har det godt, sier Laknen, og han var i ørvide i løden i at han har hendingsene, men nå er han kommet fullt fyrer seg, men det var ikke en hoksingrom at han helt fram med landet tog at han skal ut, han gløyer og tog han slår vi skjema over oss som Malmø over, så kan spela ju inte tagast upp efter i mian, och eisen tar han er i örvide, så ska eller att han inte är helt vid sin fotle 5, så ska han heller inte halda fram, så tog ju Forgunnar Nilsen ut att han har akkurs till. Annars är värjan Bar Jägmansson Hansen av högra batche, Atle Gregersen och Sonne Ragnar Nattestad i Myverne, Kittle Sörensen av vinstra batche av Mine, Deputantren Tröntor Jensen ur Hape, samman vid Hatle Hansson och Brante Hendriksson Olsen, öron av Malchettanon och vinstra vonker Kajle i Barsalstovet, Högre vanker Sölve Vatnamar och främst med över Johan Simon Edmundsson som så är hin malskytten tja Ockon. Och här är Fruisparsle Färjar. Ta Fersson Tider Matras Jesson att täcka här. Ja, för sparskan väl upp i loft, och så kommer Jonsson Simon att röna för upp ett bollen för att fjärdra någon. Liechtenstein röna så att det gärna runt att få fjärdra bollen. Och tänkte så vet här vill det bara Hansen, och så att så prövar Salve köra bollen fyra för fram vi 2 mål i första halvlek. Liechtenstein för fjärdra bollen. Är då inne och Mine Martin Buchel för fjärdra någon. Så är det Okara som vet få spalt samman och balten ända ut i vänster sidan.
Bastion vill gippa upp i loft och förut och ta för att bliva inkast och ett här inkastet till Eir Lichtenstein stått in i halvande tja och kom. Det här var tidsta, men Brandt och Henrik Snålsson kör mitteln och så vi en här flotta här tunnel, snäger han fram vid en och ner. En av åkare vill halva över en kott, men vi talar fast i all upp någon Brandt och Jervis i mittfyrd och vinster rönn så sänder han Jacken Hattler för att få fädra bollen och läser Malmö som gjorde det bjärgar först till att och Jerry Hattler får där sparska bollen ut och ta för att bliva kvärt. Jag vet inte om det har varit något sparska eller om det kanske blev till ett inkast helt här ute. Nej, jag husker det här väldigt hotna sparsk, men gott fänka av Brante här som för någon. Och så Hattler som alltså inte skårar framför Malvaren och Peter Gjelle som kommer ut och ger sig öliga stålen här som för någon. Brantor och Kylie och Stanta tar balten här nere i vinstra borg. Här gör så klarar att attacka till hotna sparsken. Föringen är alltså i Blavon. Och han tar om han skit här. Nu kunde vi göra klart till att tjata. Och ta han kommer sig ut för Atle Kaleo. Och gör det till Gittla. Så kommer Gittla vid läsen. Och ta han Atle Greger sen som sätter högt av balten. Och ska så lytta han. Vi gör det infyr. Men ta kommer Peter Gjelli ut och hälter fast i balten. Och fyra Lichtenstein så är det snär Marcel Buchel. Som är han spelaren vid halva evig. Och Marcel spelar i Empoli. Men nu är det Sejan Gittis som har ballt nu till högre sågen. En av mina till Sandro Viser och så. Helt om han i vinstra bord här för Borgmeier. Den har gett ballt nu för att fjädra ballt nu. Lägger han in i 5 meter. Jockons. Han räknar upp i och skallar han väck. Och han skallar han längt väck. Han får helt ut det av och därför blir det inkast till Lichtenstein. Som räknar Nattestad som nu spelar vid FH i Osland. Lichtenstein har tagit det här inkastet, men vi får fätra ballen och få tackla den väck i första jävla. Lichtenstein nu finns fätra honom om man äter i högre sida. Säger han Jadis om man äter i högre sida så ger Gittle Frysbarnsk och tar hellre han inte själv. Men det har bröjt så inte på näka. Här som för någon Sandro Wolfinger som fär om kod. 2-0 till färger vid avspalt och i 26 minuter av... Frysbar till Lichtenstein och så teacher och Bartner blir så lite fram efter och Tejus nu Marcel Buchel som får fädra honom och så pratar Lechen länge ballen i Brodstein och bar är här tight i resten här men det är ända faktiskt via att det är Dennis Salanovic som får fädra ballen hällde fast i någon för lagt han ut från och så prövar där att kommer Jöknen ena för träd kodrar över in efter stäcker av till Mavren vid Edvard Hallenburg Meyer med brann. Så är det Salanovic och så pratar ett skifta Soji här. Polverino och så spelar där stått utanför Brottstein Jokon. Vi får låta väck. Vi stannar till att kompakt varje eller väl. Så kommer bollen lite högt under Brottstein Jokon. Så räknar skallar väck i första jävla. Nu får han att fädra bollen ner. Nu ska vi köttla av fädra som bollen ner. Nu pratar att vara bollen i Brottstein. Så är det märkt att han bara läser tajt och förnyer. Bjärgar. Han fär foten och han. Och i högre så är färre med över Chathamon skott av en i Brottstein och tighter för nio vid beinen och färre parerar bollen ut. Inkast i Tietje och så är det en hövdbollen som kommer in i Brottstein Chakon. Och det här är Lichtenstein som får höttiga bollen i första jävla men han färre bara ut till Salanovic som får höttiga bollen. Men här är inte så öliga stora vante och i hässon för någon. Men jag syns att det är en gång i löten är till Lichtenstein som förfärdrar öliga näckbollen och håller öliga fast i bollen. Men alltså... Ochkara som idé har varit näck vandamiklare än Lichtenstein tjej mot Farnas Sättnolledge till 2-0 till Färjar. Vi har haft trutsiga chanser att säga att vi ena evilläggaren och en som skallar akkurat upp om. Och så har vi dess nedla. Det var så samma chanser och så skott från Kaileo och Stanchna och så förluttar Lödersen i Hattler Hansson som då spalt i jökning med Malmö kom ut och bjärka i tja Lichtenstein. Och här är den Brandur Hendriksson Olsen som har lejtat sig rätt för fjärdra bulten. Bojera center hickar upp. Han har Gittla vid sig. Gittla spelar han så att det är sådana raknar. Nu är det vid som gör att som Lichtenstein kanske görs något snäck och flytta bollen runt. Hattler väntar sig. Så är det några räddningar här. Och tänder vi att Hattler måste bara lägga honom i vinster så är bollen ligger väl. Ligger upp till Gittla och så spelar Gittla och Kaileo samman. Tänder vi gulja väl här till Gittla släpper fram vis under mannen här. Häller fast i bollen och färskar så elva nattsätter och tänder vi att ha inkastel för er. Han och Gittle kom så här syndare i offeret så var det han fungerade att få inkast på sjuras när. Inkast över teachern stått. Vi spelar vid Storron. Tryckläge av min jäkla nu. Sen det är Jensen för att fädra bollen ner i min cringe nu. Väl lötte lösna ut till Barer. Barer vänster så och spelar fram till Leifelajan Selva. Det enda vi har tänkt blir inkast till Färjar. Inkast över teachern och det är Sönder Jensen som är bollen. Spelar efter till Atla. Haldur Hansson och Johan Suimen och Golun Korsic och Ockung. Hattler som är den bollen här.
Vid som förra 2-0 och i lötning har man fullt hemma alldata i. Så är det Hans Sönder Jensen. Hon hickar ett sådana länkar i Alvering. Hon kommer så här. Helt om man har vinst så ut till Kaileo. Och hon ligger röjliga väl. Men Kaileo klarar inte halda bollen nu i spel. Och det blir inkast till Lichtenstein och Ekner i halve. Martin Rechsteiner som bjärgar av strigen i Lichtenstein hävran. Så då så spelar igång Martin Buchel. Så vi är till Sandro Wieser och så helt om man har vinst så ju. Så då vaknar man lika gott trots det. Det är alltså Lichtenstein och i Kvoton färgar är och i Blavon. Man kan nästan tro att vi var hemma här i Marbella stadion. Här spelas nu i Blavon och Kvoton som man nästan kan sucha under det här via streamingen och avskåra plus någon. Så är det Lichtenstein som är sån där krossar här som för någon Peter Jelle Malvergen. Vi är krossar och man sparkar bollen ut. Vi får inkast i högre så vi vet att det kanske teach ut så kött men vi får färdigt att det nästa bollen någon. Så ändå Jensen spelar fram ett till Jon Suimen. Jon Suimen är så pressar vi och Daniel Kaufmann lägger störst tryck där Jon Suimen och ger en fryspark. Och heter vi alltså ett fryspark till och nu heter fryspark är stått in i halvan och Lichtenstein. Vi har att teach och fryspark som det kött men det är som för någon väl Jon Suimen hoppar på och så ränner på plats och är en fryspark så vi teach stått. Jettle får sent han åter till Atlant Greger sen i värne. Så får där vänster och får spalt runt till skulle spela fram till Hallur Hallur färs fjädra bollen ner och så är det så det Jensen som vill fjädra bollen och så är det en Puchel och så tvider han sig ner men han får frysparke. Och så Jensen säger att han tar bilen om bearing för det och Hallur så kanske att han likelodren som han ivast sen då i om hur så vet du. Och man kan ta man här så tror jag typ när Amine om hade en sån där som kommer man klo i en som kanske är mer har såna styrkor i varje spel någon men Sunde Jensen här parat att attacka gott kort och vi tror jag det här att han simpelt närmast sparkar banjo utan Sandro visar och det kostar alltså gott kort och det hade jag snär i finaste ordan i som för någon hade några tre gula kort vi skulle kanske kanske sin rätter Jonas Hymen Edmundsson hade han som fick gå i förra halvlek och så nu Sunde Jensen. Fram i sånt nu shifting och jag husar vi det här var möjliga för Meyer den tiden vanlig trimon shifting någon möjliga för helt upp på 6 shifting gång. Och anche skum från domaren. Jag vet inte om det här är lucka up to date som där förska domaren. Och Müller vill sätta fyra frisparke man får vara när 8 meter 8 för 16 meter mitt fyra. Och så här kommer det, men tar för väl upp om, han räkar alltså inte bulten som han attlar sig här, Frans Burgmeier, nu här som för någon. Och Frans Burgmeier, han spelar som landslagsnummer 95, så har vi skårat något mål för landslaget. Spelar i Vatos, och det är att Lichtenstein har unga hemliga landskapning. Jag spelar en stabakapping om året och vinnaren härifrån han försöker göra till den europeiska kappingen här. Men annars spelar det här i svenska ligasystemet. Men vad du ser så till det som har haft det stora här och det här har vunnit med andra stabakappingen. Det är bara en affär som 1985 så det är inte jag har vunnit ena. Och spelar i löten och bästa delen i Schweiz. Här har vi landat här och vi nummer. Det är bästa slutsatsen av den nummer 90. Så det är inte helt samma system som vi tycker i färgen. Inkastet färger vinster så gör Tidget Rolandsson Sörensen som får kasta det och han kastar rulliga längt. Inkastet är bara få meter från hattanflatsen och vinster så igen. Och så gör Tidget han ger ordrar om kvar där och kvar allra helst kvar han meter att han klarar att kasta. Och det här blir allra helst hött jag sådana raknar han ska räcka och hit kommer så inkastet där som rulliga längt fram. Så raknar för upp för skallan Vojär. Först jag lovar Sörensen stod där Vojär. Sörensen läser mitt fyra och så är 3-0. Sölve Vatnabär samlar retorerna upp in i 5-1-0 och skårar till som alla helst är också ger han sådana första landslagsmålen har vi lagt upp till flera men 12 minuter in och i sätna hållet 3-0 till färgar Sölve Vatnavar ett frålyck inkastkombination det var snurr långt ut 5-0 för dem Hesa Färnar först sådana Ragnar och så igen Johan Suimen Edmundsson och in och i 5-1-0 Sölve Vatnavar Johan Suimen så att det hoppar upp och flott lägger han bollen till Rattis. Att det var alltså överallt flott av Johan Suimen här. Han vet akkurat vad han gör. Han lärnar sig att det är och sitter högt i honom. Och Sölve Vatnamar. En av dem som kan skriva vid med det tryggaste framför målet till hisa vänningarna här av Marbella. Och han kvittar resten med kjöda bollen och i målet 3-0 till färger. Det är alltså framöver att sitta och hitta efter. Och det är inte tog vi Beinleis här var spalt. Här vi har nu snackar man ofta om Barcelona-fotboll. Det är inte tog vi Beinleis här var lio och kringsett.
Brodstein, Cha, Lichtenstein, men oh, allmäntliga goda. Nu är det så att det lukar vid Jan Symen för Laksa Mykne. Trus då har vi fått fäder en lejsen bort utanför Brodstein, Cha, Lichtenstein. Men vi tar över det. Oh, allmäntliga vantar mycket framför Malden och har skapt. Nekvam överläggar. Hetta kanske att han satt i att han kände ju hesen dystnån. Så störst kredit till framrattar han spelade av förskan Linnon. Inkast till Lichtenstein in ja. Äknar i halvet och i högre suje. Ska så. Vi så kasta in för trät. Nu när han har vinnat sig först en och så prövar att lägga bollen i Brostein Chock och tar få höttja bollen först jättelig men Hattel Hansson för fädrar returen och för spaltan ut från Sölva. Sölvi har plats att lyckas med att tuja hit upp och försänta bollen fram efter. Och här är det Jan Symen som för fädrar bollen och sen är bara Hansson för nästa till högra vanke. Han färs inte bollen men Jan Symen håller fast i bollen och tvärmer för spaltan vidare till Hattel Hansson. Så hittar han upp och så kommer sändningen när man har vinstrum. Att vi har lagt omkrast med vilja lösen det bättre än hatt. Han enda bara inte hött någon av batchen och så ska det rätta till Malvergen. Så är det efter uppspel. Charles Lichtenstein ut i högre syd. Där var trobult vi hade batchen i spel. Det är som för någon sägen giltes och batchen förut. Och därför har blivit inkast till färger. Och det är en Gittle som ska kasta till inkasten. Kastar rymliga längt, men det är inte alltid att pröva det. Men här kommer det så rymliga längt igen. Och så lägger Brandran av flott vid Brinkne. Och så kan Hattel Hansson expedera bulten igen ur Trusten och bulten förut. Och därför blir det inkast till Lichtenstein när jag äknar i halvet. Men alltså färgar av 8-3-0. Vi har varit spalt i en timme av oss ner i Vänningar landstidsnån med Lichtenstein och färgar av Marbella stadion i Sovurspania. Brandtor Hendriksson. Olsen, Johansson med Edmundsson och så här i sidan har lagt Sölve Vatnamar har skorat Malne och genom dysti här förska landslige hur vi vurs och allmäntliga gå under in i halvene Lichtenstein tar vi då för att fädra bollen. Och till att nu att vi får fädra bollen ner Johansson men har vi nu trutjar ett så här och till ett nästa till tre att han har att få fädra bollen. Så vi är toppskytten och förskan fotboll till senast så tror jag Arne Klement Andersson Olsen han har så en av dem som mest nu känner tid upp. Samma vid Jonas Torres. Lichtenstein bygger upp av vinstre sjuje. Salanovic förfädrar bollen och så in till Pulverino. Nu får vi så fädrar bollen ner och till er Barur. Bollen vid sparska över längten av halvina tja Lichtenstein och tar skulle så bygga upp av Nuttjön. Och så såg jag att det så hårt minster som vi hade sena löte. Vi hade lite bojena löte, men främsta männen i tjocken kom inte längre fram om Sjolvan Mikringen kan man säga. Och boja löte sin rätt till Lichtenstein spelar sig Sjolvar omkring troblack. Och så lade jag att trusta som vi såg här. Vi vinner bulten Kaleo och vi är till Jan Symen. Jan Symen halte om han är vinstra bar och så för Hattel och rennade till bulten. Kaleo kommer nu mitt ner från Fädran Retore. Så han räknar så han om att komma i dessa troblackar. Och då man säger här ska vi göra frysparsk till Akara. Så är det Brantor som får fädra bollen och så skiftar han så igen. Det är Lukas Mayen av Strichen och Johan och det är ett passningsspel igen. Men nu Michel går mitt länder Bar Hansen och Sölva och bara ändrar vi att spela bollen bant i fötterna och spelar någon till Lichtenstein. Pulverino får fädra bollen och sänder fram efter till Bichel. Så börjar det att spela runt där. Ja, Mene och det är Sandro Wieser som färdar och så ändrar han helt ner ut i högra borre. Någon till någon Sandro Wolfinger. Fram is held Lichtenstein rymlig väl av bollen och så spelar där bollen bant i fötterna och så kommer vi för kontra en av ett sätt. Sölva Vatnamar, innan mina Brandtor, hickar att rumse. Lägger han stått till Trönd Jensen. Och så in till Hattler. Så väljer jag där lyckas som att attacka affären där ur allop någon i hesen för dem. Men efter är det som om man vill lära bära Lichtenstein och Magera misstörsne och vi är parat till att rävsa där att det ska vara. Här efter Hattler. Goes hänting om man vinner sig. Nu spelar vi ett vesen till Rövkjölsa lite. Så in till Trönd Jensen. Elvar framöter. Så släpper Jan Symen att vänta sig utanför Brodstein. Och han är ut farmans vissar Jan Symen. Prövar att spela ut och vinstra Sölver för att fädra bollen. Och lägger han vågar till Brandtor. Brandtor vänster. Så ska han tjota. Vinstra bollen. Räkar han i kördliga. Och så kommer värjan till Lichtenstein i mittlen. Och försparskar bollen ut. Och över omar rakt. Och igen och står och tar till Onkna Åkara. Och tog i värda till inkast till Lichtenstein. Men alltså 3-0 till färger nu vid det var spalt i 8 minuter av sätten har läget Brandtor Hendriksson och Olsen och Johansson med Edmundsson och i fyra har läget och här i sätten har läget Sölve Vatnamar och så är Johansson med och marsch någon till att domaren färdas i av igen och nu är nog
Han fick ett gult kort och det blev lätt. I förra halvleken men det var så jävla just och allt det där fjärde eller femte frisparken. Det är inte för stor, men tar man så lägger det allt samman i Napoleon så närska stan kanske. Men Clement Andersson Olsen han är färdig hit upp så det kan vara ett tecken om att att Lars kanske för att leta toppskyttan i förskon fotboll till sätt nu är den släppa fram med Eisner. Lichtenstein hever bollen akkurat nu ut i vänster sida. Tar först i allmän kan han skjuta runt jag väl chatta om det där just att låta in. Till Bert har så kött vid det när Blair runt om så är det kött av föringen från Fedra bollen. Peder gäller för bollen ner. Jonas Lars Olsen robbar då Jonas Tornes. Kommer alla hälsen till Bar Hansen ut i högre sida. Så ger Sandro Wolfinger frispark. Så kommer Jonas Tornes rennande upp att vars och så kommer rennande från uppinningar Ötsnån över till Lars Olsen. Så det är Jon Söjmen som var färdra ballen och så färdar vi de mina och ballen vid er. Femmas framma för mina. Jon Söjmen hällde öliga gå affärer och driver upp att vars fram vid Einon. Och så hygger han upp och bojar sig till männen kommer fram vid. Kalle är från färdra ballen och han hever gittla tjasar i snäm. Driver så halvt om han prövsar tjottan och fyra. Här kommer sig med över i mitteln och tar få rota ballen veck och fyrst jävla väg. För omgå det ännu ett nast Kalle och finna gittla och ner i vilapp någon. Men det kan vara vi får att man har lödde. Och här såg jag vid teater sparska Kalle och här att han för att han ska spela ballen ner och teater. Det är väl Lars Lukas Meissner. Men den är Javarsvig. Brantor Olsson av ballen. Hicker och Gideon lurde efter att få ballen alla minuter på ett vars. Men ta till Ekspert till. Ja, men så väljer man att enfalt lossna. Och så fann han Jonas Uyben i hälsan för den. Hällde fast i ballen. Det är gott spel från Brantor. Utan till högre så är det till Bar. Så får han inte ballen framom till till Sölva. 20 minuter farner av sätna hålla i givet av oss på allt. 35 minuter av oss ner Venninga Landstidsnån mot Lichtenstein. Vi förra alltså 3-0. Det var 2-0 i hålla i snån. Och till vi som har ballt nu. Och till Trönder Jensen. Först ballt han efter till Atla. Atla fram till Hall. Så är bara färden helt om man är till högre sida. Men här sitter Alvinsen akkurat inte som hon ska. Lichtenstein kommer i mitteln och tar så högre backen till Taimon. Gittis som förra stäv innan första allavet. Sänder sådana länka. Sänder går man efter i vinstre sida. Och Dennis Salanovic rinner från fjärdra ballen. Färan Eisne. Bichel i Arjad Löfven. Bichel spelar som vojare. Pulverino ändrar in i Aminia ballen. Bra så lyttan in i Brostein Tjockon. Och så är det lugga vi att här för att släppa till ett skåt. Vi drar in av era fyra i fjärdra ballen. Utfra så kommer skåtet. Det kommer väl. Tidur Matras Jesson hällde ballen. Och han större vid trobläggar. Tidur Matras Jesson som alltså kom in. Att han har ett kors till. Så att Gunnar Nilsson får ut. Det vill skratts här. Varannar och skall sägmast, men annars är han inte i skägen, inte större än till han sa i Lekvistlid och han fick att släga anledning att ha ett kvarter och vara sådär grock i ena löte, men han är så kom fyrt så vi har vitt, finns jag vita från Lacknanon och Landslinon. Inkast och färgar i vinster så är och till Gittle som kastar sin dratter till Hall och så rönar vi det bitch upp här, Trönder Jensen för fädra ballen in i Amine, sen du tar först med färre lost uppgaven och först ballen natt till Atlan, färre som ballen natt här. Till Sanna Ragnar. Sanna Ragnar vill Julia Stärsker i Flyria och Stövnån, en mot Reinon. Och nu håller man märker sig att det är det som drar en vänningar i stället att Lichtenstein lägger i källorna kvar i fyra. Så det är nej, Brantor vinner det flottare vänting. Sänder han ut och vinstret till Kaileo. Och Kaileo vid en skådfintig och så lägger han ballen helt om han till Brantor i vinstra borde. Brantor vid en krascher. Ska så spela nu för att Gittla. Ballen ligger i sin drittla och Gittla färnskilla. Tämmer allt av Stövne. Ballen för ut och tävlar över inkast. Men en klassisk fynta från Kaileo och det som jag säger, han spelar nek. Han lyckas som ledes till moment han får skjuta vid vinstra benen i en fyra. Så räcker han faktiskt ballen vid två benen som han vanligtvis har sett vid sidan av ballen när man skjuter. Och så blir det faktiskt till en elvering som får pura motsatt av tusen av Sirosman vid regera. Och hessa finnas så brant och fick fjädra ballen fick inte ordentliga ballen i en fyra. Sölve Vatnamar vid skiftet ut. Tre i matchen till Ockon och till alltså att han har 22 och en halva minut. Och det som där så gör det här till det är att Barrur, han hällde fram vid att spela högra backe. Men nu flyter man så Kaileo ut högra vång. Det var så Gittla Sörensen och vinstra vånche samman vid Jonas och Tornes och vinstra backe. Och just Barrur och Kaileo har spalt samman för. Och ja, nu är det så Trönder Jensen som vänder av ballen i Amin. Här vi får frysparket här vid Tietje och Ölja Kött. Jag har svimmer från fädra ballen och vänder sig här. Drever in mot Malnum.
Lägger han sig ut från till Kaileo och nu drar han så till sydvinstra bein som är hans största bein så skjuter han utifrån men han färger sig ordentligt lagt sig in över och så över botten med Pum och tablo till Malspars till Liechtenstein. Och Liechtenstein vill så nu att skifta stjötenspelaren Chataimon Marcel Huchel ut och i hans här stäge med Robin Kupser. Och alltså det som jag skulle säga Janu är att Kaileo han lägger sig ut i högre så brukar han vinstra bein och arbeta näck inne i vatten och det är ju rolig och mövlegar för en spelare som bara Hansen att komma och givla på det så innan att Kaileo från vatten så lightar han lukas inne i vatten och hade näga så att prova för och vuxen jobb till för så tack vare till Lars Luka vill så tjän kost här Rickard och vill att ni har chittla långt fram och få han att sända mer spel. 42 minuter för andra landslaget nu mellan Liechtenstein och Färjar och är 3-0 till Färjar och Gunnar Nilsson till det som är strömningen så tjär vi här sitter och har ett kvart fyra anlite här han alltså vi måste vara skatter. Här är det så Bar Hansen som vill ha att attacklinjen till honom är att han räcker bollen men det ger han inte sig domaren och tog vi det till Fruisbarsk och det kostar ett gott kost. Det var Dennis Salanovic som slapp ut jocken där. Men tacklingen tar bara så att det kommer blue shot till frispark. Och gott kort. Så är det Franz Burgmeier som för ut. Och i hans här stan kommer nummer 2 Daniel Brandel. Men det är frispark i rara 16 meter nu i vänster så ju. Och vi stöttlat fär med trutja man som är mankar och annars har vi ett affallt tjatter. Kaileo och åkara främst med över hans ständer i nyhus när luttla halvmannan och vi brottstäger marschen. Det här stannar sig en tvär man som lurar. Och så kommer det till frisparket över lytten och brottstaren Jokon och tar vi skalla och tar vi skalla bänt fram vi. Det här Mantovera Kaufmann som fick hött i och andra botten här. Men alltså skallar fram vi och han blivit till Malspark till Färjar. Det var Robin Gubser som fick hade ju handa bollen här. Så är det målspark till Färjar och det är Taitor som sparkar ut. Sparkar längt och Hattor får faktiskt långt bollen vad gör det så från Johan Suimen och Gidley efter honom men hade där en så jätta fortsätta för att bollen när bollen för ut och tar väl ringkast. Det är Jidis, säger han Jidis som för att kasta det. Gittli vill ha honom att kasta. Och kasta där så bant i höttet så åkar de honom. Det är Trondi Jensen som samlar bara snuppt när kan Atalia Amin här, Kaileo. Lägger han att till Sonna Ragnar och så har alltid föringarna välja till trygga lösningar när han lade här. Sonna Ragnar i vinst sjö. Lägger han sin dra och vill så börja spela helt efter till Tait mot Sjöström och Malmö. Taitor han sparskar ut. Längt fram, Jan Suimen att han slår upp Peter Balton men han släpper sig bättre för Kaufmann. Och så ändrar Balton in i Malvern och Peter Gjellin. Till Liechtenstein som är nu och jag äknar i halvö. Solen är för nio och det blir att skojma här i Marbella akkurat nu. Jag vann att ja, vi åker fram vid halta nivån utav sustillötna. 22 minuter farner av sätten av Lodge. Stövann 3-0 till Färjar. Johan Suimen, Edmundsson och Brantre, Hendriksson och Olsson och Färjar Lodge. Och Sölve vaknar med vid Malmö till 3-0 här i sätten av Lodge. Vi där finns ju en 4-5 gul kost. Men annars vill det inte ha så stora möjligheter. Och annars är en annan situation för Färjar Lodge som kanske är den utav Gunnar Nilsson. Utskatter och inför han Titan Matras Jetson. Så är det vits med avbattning i högre sy. Kaileo, så pratar Lodge om. Så får Johan Suimen redan Jetson. Värjan kommer 4 i första jadlöve. Och vill inte sparska en väck. Här röjna faktiskt hålla fast i bollen. Och då vill vi kanske locka här ner i ett trusk. Men vi klarar sig för att fädra bollen. Marsch Reisteiner släpper väl på sig ur trusken här som för någon. Och Liechtenstein flyttar så bollen om man efter vinster så igen. Eller om man efter i högre så igen. Så då Pulverino in i Amine. Brantor och Hattler är i ett sån. Och ja. Ett nästan men inte ordentligt att få lagt trusk då. I lötene. Det är här som för någon. Snutat han rätt här inne i Amine. Sandro Weiser och så
kombinationsspel som de rymliga gott, men Jonas Torres kommer i mitten, men han glöjer och så blöda läser ut i högre sysen, men ballen är fyra, Marseille, Pura läser och han skårar. Och 18 och 28 minuter av Sajtna Hallage så häver Robin Gubser som kom in för Liechtenstein, Minka och Månen till 3-1, Jonas Torres färre kördare att rådda väck i vart som han glöjer så här stöven i här och så är det en uppbackning då och så blir det där Pura läser inne mitt för dem vet chakra för det som ska lätas här en natt när när nummer 16 i här som för någon men Robin Gubser han blir alltså läser i högra så ju för priga bollen ut i handarna så ju net och så alltså Liechtenstein som minkar om månen till 3-1. Det har varit en alert här för ska lika kanske över shortlia vi lyckats hastigt och i Liechtenstein så där var det sälja i förra halvlegen. Liechtenstein provar att bit upp med Juventus så igen. Så kommer in lägger det som in Brostan Jakobsson och räknar för upp så det hade jag bollen men affär skulle rota han veck. Liechtenstein får fatta nästa boll så skott där för tre Tyler Bjerker först till och så får vi ett rota veck ett gott skott från Sandro Wolfinger. Sandro Wolfinger vi en skott här Tyler Matras Jesson till sina högre och fär rota bollen veck och nu kommer där som en inlägger tre bollen som in 5 meter Sandro räknar rota veck och så Hattler i ärje och så rör vi där färre mot allo Brantler där bollen släpper fram vi så in man i först till och fast har lagt han ut i högre till Johan Sömen Gittli kom fram vi hade ju vinst så skulle det kanske till att få chef så igen men så är det Johan Sömen som körde klarar att bestämma sig alltid kvart han attlar och att hända så vet han missar bollen och så färra Liechtenstein i alla på ena för tredje. Nu kommer sen Elmer Gunn och varje innan tjockon. Atle för upp för högt jag bollen först i Elmer. Liechtenstein samlar den nästa bollen upp. Och så prövar där vi kör vi skåt i Jodo fram. Atle för fjärde och nu får vi fjärde och nästa bollen men det små man vill klara kör att hålla fast i honom. Nu är det nästa så att Hattle och så är det Kaileo. Och han hever det allra helst nog av årsketsen men nu börjar resten i handen missa bollen. Liechtenstein för fädra bollen men här ända så vi smider den ut det knar i halva och tävlar över inkast till Färjar. Så kunde ju gott också mer veta kvart nu vi har ett kort här efter av oss ner Venjiga Lansas nu mellan mot Liechtenstein att veta kvart Lansas Venjiga när huxa akkurat nu om Tartora Gera Flyer ju shiftingar till vi 3-0 så allt gott och latt ut men nu att det blir 3-1. Så Homas har lydde center inte av panikken men center av fjolltra för ska linna. Men lätt att kunna sörja med släppa på skjort ut. Kaileo höll bollen i högre syn. Så det bara är. Spel så stått fram till Brandt. Så Reina drar hålla fast i bollen. Men så missar vi bollen. Vi är kört att orientera er som måste öva nu. Vi får så inkastet på skjort här. Men det kan vara helt med förstand. Vi kommer göra en utskiftning av träd. Jag vet inte om det var klämmet eller om det var Johan. Bara över röpt driver av bollen. Trönde Jensen för att fädra bollen. Inna mina till Hattler Pras och Bjoe av. Och här är sina plåser ute. Spelar han nu till Gittla. Gittla drev så fram vid 1-2 och drev in ett spel. Så stått till Hattler. Hattler och Brassen på Erdl. Jan Söjmen in i Brassen. Skjuter han Malmar Bjergar först i Hattler. Och så är det där inne i 5 meter som det här fattar sparska väck. Men att det skjuter vi att vi är allmäntliga vandamikler. Vi är allmäntliga vandamikler tar vi denna för när komma fram till stora chansen. Och så är det Jensen som vinner bollen att det här har Nischstein släpper i all upp. Men Johan Sömen vi har någon fin någon chanser. Så en god Alvin från Atla fram till Gittla som lägger han av och så skär över runt att hem. Men nu så gör det att Liechtenstein lägger Meira 4. Spelar bollen i Atla Hall. Men här är en trusht av nu. Brantor släpper att vänta sig här. Och Luika vet att få brygga bollen från honom. Men Brantor hällde fast under och så för Gittla Sörnsson. Sen drar man av vinstet till Jonas Tornes. Jonas Prost har tjata bollen i 4. Räka bant i beinen och Gittis. Så rörnar vi att vinna bollen efter. Arnt här släpper i Alubo. Det gör vi. Brantor. Så halde han Atlas här att göra några flotta 50 här, men det enda vi att han gör ett lite frysbarskt. Gitte att han kunde huxa sig att trilla bollen med Lovania, Mastermannen här. Det är ett nästan bara kört att hålla fast i bollen. Med Berg, Johan Trost Davidsson och Klemmet Andras Nålsson för att komma in. 2-3 minuter för han i landstidsnummer med Liechtenstein och Färjar. Färjar 8-3-1 efter att vi var i 8-3-0 tulja i sätna. Hållajtje, Brantor Hendriksson Olsson, Johan Sömin Edmundsson och Sölve Vattnamara och skorar Malnek och Nilsson Färn ut i Skea. Tajt mot Jesus och Sadjemal. Så missar Liechtenstein att det bollen är uppspelad nu. Johan Sömen från Fjärdron och ut 5 minuter. Men nu är en öjlig trusht av att stäcka Johan Sömen här. Och
Jag hade ju ett trim och för hon röna där att tackla han och är akra för signer och han trim han för så fäder honom och Tavier Jansson med Edmondson som tackar för sig och är öliga går i det och alla upp någon och hur lugar vi han lägger upp light och han skorar right och över vi flyr ju alla på här och kunde haft en dag finch att se att nu alla är helt sårst. Här han slapp fram vi men Peter Jelle i Malmberg. Inför han kommer Clement Andersson Olsen toppskytten och i förskon fotbollen. Och hin som kommer ut är Atle Grekersen och Showmaren som han är som för någon ner så klappar han ut till och han skår ner och tar vi resten klappar han ut att där kommer ner men alltså Atle Grekersen och ett störst smöjland kommer ut och han skår ner klappar i snitt som sitter framför kommentatorboxen här. Det är 33 minuter för ner så vi har bara inte över 20 minuter att söka Johan Trost och Clement. Och här är det så Hattor Hansson som framfärdrar bollen in i Sean McCrinch som sitter fair att han har haft ilt vid att stäcka honom. Och nu så kör vi sitter. Kaleo driver den i vattlan. Han är ju bara Hansson med sig här. Men Kaleo fair shoulder fram vid en och fram vid två. Man rönner släpp allt skåt. Innan vi har kommit så längt att han är fair skåt. Och shoulder man spelar. Kittla bollen kommer i fyra och Clement Andersson Olsen. Men han är regnstatter. Han är regnstatter. Han prickar bollen i valen. Skulle ju ha valt en spelare i färgen. Han kom ju så stöven här så var det akkurat Clement. Men vad halt jag längst av han kommer från Kittla och i uppspelningen och inte från Clement tar han skjuter bollen i Mali. Annars ett fralukt avlopp kör för ska landslinjen här. Kaileo drassar ett halvt att han asar närmast till att han hötte via tjata. Flare för ränta vid spelarna då vinner sig till Kittla. Men Kittla är uppmatt längst att det tog i för någon och skjuter så bollen i fyra. Och här Clement är klar där men tog i värre längst över. Det är Michel Pulverino som är rabatt och nackar i unga mine. Vi är näka hardcrushter av Clemente och tar vi så till frysparsk. Och nu lägger Lichtenstein näck fyren. Tar trycker på att han kunde bröta stövna som är ner i lötnen. Alltså tror jag att det färger med Lichtenstein som är min kommunen och en av löt. Jag har haft det sin momentum men nu har jag först ska lije via komas hjärter. Gittis har bara snutt i högre så jag har haft om han nu i högra bor. Sandro Wolfinger och här är Jonas Tornes frysparsk. Och detta frysparki är helt ute vid sojlinjerna och kanske när 20 meter från hotnaflatsen och nu i högre soja. Sandro visar alltid som för att det är shotet här och han ligger rörlig väl helt tatt. Vi får skalla bara till Mäcke för Sjärnlöv och så släpper Darius skåden in i 5 meter någon. Men här ständer rockar han Johan Trost Davidsen 4. Nu är Sintermar i Trosta och man homar till Lichtenstein spelar vi... Man har mat här Lichtenstein spelar vi en trick på att nu kunde få mål att göra det där chefen en har vi HC för den där finke mål ta första hotna spark i vänster soje och det är Michel Pulverino med vad lanserar sända bollen i brossan Jackson och vi får det väck men inte mer än bollen för att det till nytt hotna spark som räknar timer hoppet jag så ganska lutsen det ska efter det ända så vet här är det också där man vill Clement som färska alla bollen väck men får inte skalla norra väck nu kommer bollen fyra att det fram vi flyger då ut från så shot där bollen fyra fram vi flyger där går ju in och för ut och tar för att bli till Malmspark och till mer än helt förstand är som för någon att Lichtenstein inte skorar bollen för först fram vi Ötlund här kunde bara anka sätta den stora ta han tar så bollen för ut så är det åttaren Chatamon som skjuter Sandro visar då in i 5 meter någon reagerar han och en landsman och bollen för och kunde för så vart akkurat samma färg i Malmö och så här står det 3-2 även när först liksom inte konsekvent nog och i det bollen upp till flyger för det upp till flyger för det men låt dem kunna utskilja allt från ekvivalent finer shade så de noter färger av 8-3 automat Lichtenstein. Tidigt mot Trost som vi utsparar någon och Lichtenstein vi stöder någon men vi som får färdra bollen i första ädlen. Brantor är bollen i Jamini och så vill han kort som kall och så prövar där de kommer flott och lappar här och rönlagar som har sett igång att men domaren skit här att här är 24 månader stövning och tog vi då frysparar till färger. Brantor han vänar sig att Lutzender här. Trönt och vänar klarar fint det här och så prøver det å spille opp, og Tedna slags rundt vel her, nå kommer Gittli av alt den her, for rekene fra vinst, Yver mot høyre, slipper fram vid Einon, og Røyns slipper fram vid Nasta i snitt, og man sier så at her skal ikke være en egen spil, skal halte fram, Gittli Røyns har arbeidet etter, og få lagt trus da, og så er Daniel Kaufmann, om han kommer i trobelager av Clemente Rånon, som en, jeg vil ha hånden ikke lagt så, det vet ikke hva jeg skal si, at det er Clement, men, her er han ikke for at løyler nær vi, så kör där att det frysparker och så halt är nästan att det är vi har klappat nu för Lichtenstein att få oss ut första gula kortet någon. Det här skulle alltså gänka tjej och träd vid la kött
kött 45 minuter har vi så ut här. Jag var så inte helt kvar ta vara dem som fick dem, men det här var just nej frispark utan att finna gul kort. Jag hade vid er ju en sex gul kort ett eller så. Frispark till färger. Miskajs in i halvan är tja Lichtenstein i högre sig. Kai Leo och Brandt och standard tja Baltnum. Sådana räknar i färgen fram vid. Johan Tråst Eisner. Och Frank Lämmet. Annars är inte sådana ekvar färgen fram som som de inte är värd för. Så gör jag där när jag renningar här. Jag vet inte att det här var tre nokkurs av att någon här. Det här var så brant och han renner fram vid i första jävla. Så kommer Kalle över ballen och räcker bant i första rättsna till Lichtenstein. Och så ströjas vi den ballen ner. Hattler är av ballen och röjner hålla fast i något. Ett nästan nytt. Lichtenstein får sända. Och så är det här givet hela vi i allop. Så är Lichtenstein och givet hela vi i allop. Får sända ballen om man heter Jokar Högre. Så är men Jonas tar ner sig vid Lise stövna. Och för stäcka synen lika mannen om vi två till någon cha Lichtenstein Daniel Brandt eller Hassan Fernando så får vi det kontra det högra sig Klemmen från fjärde ballen och så är vi trutcher mot att fem mån Klemmen kommer att man högra sig så skjuter han Malmö Bjarkar och tar vi hotna spars Klemmen Andersson Olsen tar bliva i Ivitalle och han färdig kör till Elver på två sjuksje och väl tog till mest naturlig lossna för en alla bara och hälsa för någon och till er nämligen att smäcka till han hänger upp här blir körlarna kan annan möjliga följer han och så skyddar den närmaste stan och tar hotan spartle färger i högre så 5 minuter efter av vanliga like till färger och åtan 3-1 och vi har hotan spark i högre så ett farman standard jobbat någon bäg Kaileo och Brantor så vi där Brantor han skyddar ut fra och här vid Angel Lichtenstein som för hade jobbat den och därför det blev nytt hotan spark. Ja, det här är en liten lätt att finna det att vi att få tidigt här. Vi att här ska läsa en utskiftning främjast från Lichtenstein. Och det är nummer 9, Simon Kunne som får att komma in. Och han får att komma in i stegen för Dennis Salanovic som har varit ute av vinstra vunge. Och så tar vi det nytt och har någon spark som står till i högre så är men alltså här var Bäge, Kaileo och Brantor som stannar klara att skjuta. Och tar vi teacher stått. Brantor spelar så stått igen till Hattler och så ända där vi att här få han skalla bollen veck här först i Adlöve. Och så vill han skalla vidare och så blir det en av Tarra Oregvaver och det blir till Fruisbarsk och till Fruisbarsk i Ahir. Lichtenstein och Tesser Rosma till är Daniel Brandel som fick ta gula korset när vi tvätt hällde någon chan Lichtenstein. Fyra minuter efter av vanliga lag till färja rata tror jag att det är nere i Marbella och det är nere vänniga landstids någon mittlen Lichtenstein och färja och till Peter Gjelle som sparskar det här frysparsen om man efter i åkara högre så är vi dröjna för att väcka fisk i alla väg och så är det lugga vi att Lichtenstein släpper till en rymliga mövlägga men vi är i näck för fyra och Hoxjäsen att här kommer ett rymligt nejspark från Lichtenstein akkurat nu. Så är det Jonas Tornes som inte ordentligt klarar att välja fyra men han får färdra ut den nästa ballen för rännande framåt för Elvran nian till Gittla och så åter till tight mot Hans Kjöstson och vi är den öliga gången sparken för han sätter ballen fram och kan bli över till inkast till Lichtenstein. Klämmen lägger öle trusta och till Luika vid att han får få om äntan hans ner ballen ner men med även vid 16-talen och Chan Taimund Martin Rechsteiner. Han tegar några chanser att vara inne och det här gör Jörgen Esnjäsen för honom. De får spalt honom på tvars. Och så är det Hattel Hansson som var fädra av Bolton Atro. Han är trött lite han får fram efter. Men tyvärr är han Eulis Nyesen för honom. Trönt och Jensen är i en attackning grön och får fädra av Bolton. Här strujas där om han. Men det var Lichtenstein som är först av retornen. Tidjas med det här var ett vet mer av energi. Vi har några kanske kan spela. Flera av oss kan spela. Först ska kappen inte akkurat börja och till en halvtid man så smått märker och sommarna att det här inte ordentligt är då igång. Så för nummer 15 ut, Jytis Sajan Jytis och en för han kommer Mattias Selle och så också jag snitt att Paul Johannes Justinsen för att komma in och han för att komma in stegen för Brandt, Hendriksson Olsen är det sista 30 minuterna för att göra 8-3-1 och här som är även Brandt och Hendriksson Olsen som är skinnas här till listan idag. Vi skorar ett av första målet av Jordan Long att han har 5 minuter och vi utblandar Ulla Nekvon och så är det Jan Sömmerheten som har bränt 4 halvlek och så Salle Vattnar 3-0 nu och här är en Lichtenstein minka i månen och här kommer så fryspärsar Lichtenstein tar sig mindre Brostein Jokon Sanna Ragnar uppe i för Höttjön och först i Adlöve vi drar svaret av veckut 5 och förrån så är det en dyster om balten ut helt ut i vinstra suje Marsten Bichel och Kaileo och Kassida Omar han sitter här att det ska vara inkast till
Puchel og Liechtenstein. Og tar få så kastat han ballen ut fra til Weiser. Og så prøver han å kjøre ballen i fire. Ena for et tred. Johan Tross Davidsen skal vekk. Og så spørningen om vi slipper å gjøre det kontra all opp her. Klemmen faller kan jeg til Kaileo. Kaileo røyne så bjør jeg og frem etter og høyre så gjør her. Tvei drømmer av sin nyer og får takle ballen ut. Og det blir innkast. Så en alternativ avring fra Hadley Hansson og til. Lugger vi at Gittle ved spalter i Egypten og her i de minste så gjør. Så det er sånn Ragnar kommer nesten fram vi. Og så... Jonas Tornesu renner det stedet vi Sandro Wolfinger her, og Wolfinger heter fast i buffen nå, renner å komme fram vi i 5-4, legger oss ut fra, og så gluer der, og så kunne vi prøve ene fra tredje. Til at det er Kaileo som har bollen. Han slipper fram vi i fyrtet, og vi er så skumpet over Røyli Ekvistli og Eri Atlov. Da må han skje spille, vi gjør det, men aller helst han giver om frysparts hvis ikke tar vår vit som hadde bollen. Sen då Jensen har bollen. Vi är nästan en crush där, men släpper sig på skjorti. Så då Paul Johannes Justinsen och så sparskar han annan timon och minus i timon och så blir det till fryspark. Åtne Fredriksberg för att jag kom in här alla sista minuterna vant igen. Bollen ner i vinstra så nu och Johan Tross Davidsen rönnar för ut och lockar fyra och tända vi att här vill hotna spark till Liechtenstein. 4 och 4 minuter farner av Sajtna Hållajan. 9 och 4 minuter farner av Lastis Nåde med Liechtenstein och Färjar 3 till Färjar. 1 minuter är efter. Vi ger åkara senaste utskiftning nu och här är det alltså Åtner Fredriksberg som får komma in. Men först har han sparsin. Bolten är stort av och väck. Liechtenstein har allt fallt att köra sig framme. Prova att sända bolten om man att det är vinstra bord här som har han sparsin kom från. Tädna stämmer att hålla fast i bolten om. Till Pulverino som prövar att snöda ballen i Brostein. Jag kan ta för att höja ballen först i Adler. Vi har lyckats via samlade torren och uppnäka som vi vill säga allt för ofta. Och i sin dyssen och ner. Och tog blivit till eller ta blivit till Malspart till lockarna. Men vi har då ta allt för att lägga veck. Och i det ballen helt klart näka som vi skulle till att arbeta vid. Och så är det åpne Fredriksberg som kommer in. Det är akkurat rumänsk Kaileo i Barstadslovet. Godmarin som spelar i Dynamo Bukarest. Jag har ett fel under världen. Malspark och jag vet inte om domaren häver fjärde domaren här. Han känner så blir att vänta skylten och så kanske vi dessa bara så jag knäck han har lagt ett träd. Tror jag minuter när han har lagt ett träd. Malspark till färger till Sparskjult. Paul Johannes för uppsätt och höjde bollen. Men det var Pulverino som var för att nästa bollen. Så det är Jensen är där inne och strysen bollen. Åttne färre knä av bollen och så är det Johans Rost. Hygger upp. Så kommer en längd sändning här fram i högra vår. Men jag har också bara stannat över Juti här och tar över ringkast Liechtenstein. Det här blir så tidigt stått. Pulverino för fjärdra ballen. Paul Johannes kommer i mitten. Så är det Kaufmann som för fjärdra ballen. Och så får vi tackla ballen till åttne. Så har vi åttne och Paul Johannes finns inte runt här ute i syne. Paul Johannes hällde fast i ballen. För sent åttna steg. Helt om han i högra vår. Han rönner komma fram vid Brantell. Brantell för hällde fast i ballen. Och därför har blivit Hottmanns sparsle färger. Fynstöva för åttna Fredriksberg och Paul Johannes här ute. Så att det finns några få minuter så att det finns en liten löte att röjna sig i. Sandro Weiser förut över Jöjla Eysunder. Och i hans här steg kommer så Filip Ospelt för Liechtenstein. Nu vid er färgen har en annan minuter nivet i nära och tre minuter. Hattna Spartla färger i högre sig. Och jag hade tagit över åtta skolver som skjuter över Ulla Lockbatten över långt där och till ända så vet han förut och till blivit till Malspark. Till Malspark över till Ulla Kött. Och så är det Renat där där Trusta här ute och till är Gittle som är där vid efter bollen och så blir bollen sparkar iväg. Informationen som är skimmer att det är 3-4 vid vinna 3-1. Hvis vi inte vet, får Josh Meyer vitt det här. Nu blir åttna laser helt ner i högre så vi får lagt ballen ut fra. Och så kommer inläggen i Brostein. Och så är det Lugavi och får fädra honom ballen i laser med Malmaren för fädra det tornen och han hällde honom. Lugavi. Ja, 1-3-1 säger han finkar vi så kvar för att la Udovadlig mot San Marino. Och ta Todd Jansson och sin i kött hat-trick. Det var så i en undankapping. Det är alltså 21 fär vi spelar mot Liechtenstein. Jag också det är fjärde fär. Jag var vunnit hinnar. Nu alltså look till att vi där ska föra vinna händan här. Och här blir det och blir det som det stadion akkurat nu. Så det är ganska tusch nog att domaren är att om också att Brukslev vid det färden in i tog hinna som domaren har lagt att säga att Liechtenstein och så fattar spalt.
Och så släpper där Jökne i högra så fram vi är fram vid 2 mån och så blir det Baltrum bänkar upp och i nätet och så tog i värre är det alltså 3-2. Tog i värre är det alltså 3-2. Sandro Wolfinger. Og så brukste domaren for senaste fer, og det blev altså Wolfinger som fikk senaste spark i dysten, og Teitur fikk ikke vært fire, og han slapp alt forlatt i jøkkenen. Og jeg halte at vi kunne si at det er en god løte for førskan fotball, da vi vinner 3-2, og Liechtenstein og føreren 3-0, og her var fullt hemmer alt av dysten, en øyelig stor anpass av dysten, men ikke godt nok, jeg vil ikke få rådda vekk i debatten, og så var vi dessen veldig øyelig og ansner i vergestøve i løten, dette kunne jeg være nekk mer, men hinner vi videre veist haft nekk var chanser i snir dysten her. Men dysten, Venninger Landstidslende mellom Farjar og Liechtenstein her av Marbella, ja, Leikvatlon i Sur, Spania. Han är liver, Farjar vinna 3-2 och vi är alltså vinnar av Snerdistnon och första målet, tack och långt, efter 5 minuter Brantor Henriksson Olsen inlägger högre så sätter han foten och sen var det Johan Simonetmonsson efter att Kaleo fänkade i bulten, ett fel uppspel från Liechtenstein och han fick prika bulten via Johan Simonsson som sätter fera och här hejar så flera man som spelar till men till att utnyttja en bara sina äkna fyrmån. Och kom så fick lagt bollen till ett högra benskott och så får bollen i mål. Och sen kommer vi ett upp på 3-0 till jag sett något läge ett inlägg inkast som det stod av vi är från Sanna Ragnar till Jan Sömen som häcknes till att lägga för fötterna så alla vattnar. Så var 3-0 och han har löt att man har huxat om att detta kunde bli ännu mer. Mittlar tog jag vid med rakt och vid med landar stånsna att det rådde väckas strygande och Malmärns och Peter Gjell i hejast sina storbjärgning ta Hattor Hansson blev pura laser. Men så vände det och det enda är vi att Berge Wolfinger och inskift Robin Gubser tar Fingo Minka och Månen för Liechtenstein. Jag vet inte om det här i allt show 1 är så tjejligt att vi vinner 3-2 hellre än 3-0. Det här färg kanske folk ska hålla till att detta var 2 och Jan Bjösli som spalde av allt från det här. Jag vill märka att det stod styr på spel i hessen dessutom så uvist inte hur jag förska livet har ju kunnat vunna och vi har några grejer. Målskåret är att jag hade åkara livet här. Åkara livet är väl bättre. Ta oss och Liechtenstein hej i botten och lägg särskilt av 2-2-3 närmast där egna målet. Men framför åkara målet tar vi röjliga lutt jag kommer efter framtid där Lucas som Finke mal och annars upp han. Det är bäst där med en åkare vår särskärkliga vandamikler tar vi för och i kontra och tar vi kom vi sin drar fer. Och har oss allt eisen där hinner vår på plås tekniskt välfyrig är vi ute vi spelare som ett landa Kaleo, Jan Sjömin och Brante och att hinner som kunde skäva näka och så en sån arbetsmann som Sölva som är stända vi att få mal i det. Allt i allt en fralyga turer i här till Marbella. Fyra vänningar på tvär om dagen, tvär där första dagen och så en av vänning i Joar här. Men Lucas som skott var syndra på mal och fick något ting att rycka. Och så alltså i det en vänningar landslist under rattliga gången omstånden här i Marbella, Leikvatlnån och vi vinner alltså 3-2 av Liechtenstein. Det är fjärde för att beslä att vi vinner av Liechtenstein. Vi har vunnit 1-0, 1-0 och 3-1. Och så sa vi denna löte och höll det till att kanske får vi att vinna 3-1 för fjärde för. Men det gör det inte tyvärr att det blir 3-2. Men tar man sig tyvärr att man vinner av förbostest. Ja, så aldrig vidare kommer nu eller längre. Färjar är vinnare av Venningar Landstidsnån och Moder Liechtenstein och Marbella 2016 3-2.